Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Hjärtligt välkomna till Fotbollsmorgon, det är avsnitt 356 i ordningen. Niklas Niemi, Fabian Ahlstrand och Axel Inslander sitter här idag. Och Niklas, hur mår du? Bra, mitt ansikte har frusit fast i någon slags... Jag gick hit från söder. Det är ganska långt, det kanske tar 45 minuter att gå. Och under tiden så har mitt ansikte liksom fastnat i en typ av ansträngd min här. Det är kallt. Så jag känner att man ser ut mitt ansikte igen. Ja, jag känner igen det när det är kallt ute och så, ja. Så ska man typ direkt in i sändning nästan. Och då som, egentligen borde man massera upp, för man pratar, känns inte som att man öppnar munnen ordentligt. Jag håller käften ett tag så kan vi. Men hur ser ditt liv ut idag? Varför har du inte varit med kontinuerligt de senaste veckorna? Nej, men jag jobbar väldigt mycket utanför Stockholm. Mm. Och det är ett jobb som kräver att jag inte heller vet. Eller jag vet inte när jag är borta. Mm. Men då har jag varannan vecka när jag vet att det är Stockholm. Mm. Men recept, tack. Mm. Din podd med Jerka. Just det. Hur går den? Den går på. Den gnuggar ändå på sig. Ja, den startade på ett ställe och där står den kvar. Och vi ligger jämnt och puttrar på där vi ska vara. Okej. Varken för mycket för lite. Ja. Perfekt. Jag tänkte på dig igår, Niklas, när jag lagade pasta. Ja. För då stod du på paketet 11-9 minuter. Och då sätter jag ju alltid klockan på 10 minuter. För jag tänker att det är det de vill egentligen. Där någonstans mitt emellan. Och när jag sagt det till några andra kompisar så säger de bara, men vem sätter en timer på pasta? Varför du tar väl av, du smakar väl och så känner du, nu är den bra. Ja. Men det är ju bara för att du vet, så här, dels på spisen ska man sätta på, så stängs den av automatiskt när det har gått 10 minuter. Och så känner jag, om de vill att det ska vara 10 minuter, då sätter jag på 10 minuter. Och så brukar det bli hyfsat. Men jag kan tänka mig att du kliver av på 8, kanske 7 till och med. Nej, du är dumt, du är inte klart. Ja, men för att du vill ha en riktigt alden. Jag går på 12. Bomar. Men man brukar märker ord eller siffror här, men stod det 11-9? Ja, vissa, ibland står det vissa. Sa jag 11-9? Ja, det sa jag. Och det här var inte för att märka. Men det brukar stå, det beror på om man gör för pasta också. Alltså vissa pastor som pastan ska gå med i såsen en stund, då tar man gärna av den typ 3-4 minuter innan man säljer ut en tomatsås till exempel. Mm. Då kan man ju ta av den på 7 då, om den står 11. Ja. Mm. För att då får den koka med och få gå med i såsen i 2 minuter, 3 minuter. Mm. Vilken är din favoritpastasort? Gnocchi. Sort. Okay. Ja. Jag älskar den. Bara för att då gojsar till sig och den suger upp allting. Makaroner. Makaroner. Nej, men jag är nog rätt klassiskt. Jag gillar penn. Ja, men du, penne finns ju en annan. Jag har en tortrigiani heter den. Den är liksom lite bredare rör. Inte alls liksom. Ja, men det kan vara lite bredare. Ja, men inte rigatoni, men ändå liksom ganska breda. Och liksom bara cylinderformade penne kan man kalla dem. Typ. För jag är inte för spaghetti till exempel köttfärssås. Jag gillar mer när det är alltså pasta. Mm. Och då ska ju hålet vara ganska stort så att det liksom kommer in. Ja. Men där gör ju gnocchin jobbet också. Ja, verkligen. Om du pratar, den torkade gnocchin, eller hur? Ja, alltså pasta gnocchin. Ja, exakt. Ja, inte potatisgnocchin. Nej. Gillar du det då? Ja, absolut. Men, men måste ju fan steka den alltså. Det kan jag för dåligt, men det kanske måste. Jag får panik av att äta gnocchi, hela puritan-gnocchi, som är helt så bara kokad och ner i någon sås. Man måste ha liksom en stekyta i smör, annars smakar ju piss. Okej, men nästa gång så kanske jag ska testa och inte ens sätta en timer och bara känna av. Och lära mig. Brukar du tätt inte heller? Aldrig tid. Okej. Känsla. Kan ni kolla på det senaste avsnittet på vår podd eller i vårt Instakonto. Så har du en pasta som är helt jävla god alltså. Okay, ja. Som är med mandel och citronpesto med burrata. Den blev, och grillad citron på toppen. Den blev skitbra. Den kan jag tipsa om. Det är dock spaghetti. Det tror jag behövs. Jag såg den precis upp innan vi klev in här. Den såg jävligt god ut. Den ska jag absolut testa. Härligt. Man kan tänka att ju rinnigare pastasås, desto bättre är att ha en spaghetti. Desto tjockare, desto mer större bitar av pasta, så att säga. Större pastabitar. Då brukar det liksom, man vill ju bara alltid handla om att dressa. Att varje bit av varje pastabit ska ju vara dränkt i den sås man har gjort. Ja.
och ge den förutsättningar för att göra det. Ja. Och då är det ju bäst på det sättet. Fan, det här, nu känns det som att vi är i surret här. Ja, i recept, tack. En inblick i det. Men lite grann mer om fotbollens värld. Fabbe, du kom hem igår. Ja. För du har varit på resande fot. Yes, jag har varit i Berlin. Okay. Inte mycket pasta, men jag har varit i Berlin och... Dark room, pissad på i ansiktet på bergen. Nej, faktiskt inte. Jag var där och var på plats när de lanserade EM-bollen. Ja, ja. Och jag har den med mig. Nej. Så ja. Och alltid, det här är fan, det här, jag har aldrig varit med om det här. Jag har alltid drömt om varje gång jag sett ett tv-program om när det kommer en ny boll. Ja. Att vara den som känner bollen tidigt. Filip Lam var där, Manu Neuer var där. Ja. Pratade lite om Filip Lam, bollen. Och... Var Filip Lam längre kortare än man tror? Samma. Ja, men jag skulle nog säga att han är ganska 176. Samma. Ja. Ja, fan bra spelare det var alltså. Ja, ja det var det. Men här är den. Liebe Fußball heter den, va? Eller Fußball Liebe. Fußball Liebe. Okay. Som är någon kärlek. Fotbollskärlek. Fotbollskärlek. Typ. Ja, kärlek till fotbollen. Och vad tycker ni estetiskt? Jag tycker den är snygg. Absolut. Alltså jag tycker den ser helt okej ut. Jag gillar vissa detaljer med den, sen gillar jag inte alla detaljer. Men jag gillar att arenorna är på bollen och har egna kulturer. Här. Alla arenor har sin egen, okej. Okay. Ja, och man ser liksom hur arenorna typ ser ut i någon form av helikopterperspektiv. Då. Men sen är det ganska mycket som händer. Jag tycker man skulle kanske kunna skala bort några detaljer. Det är ju, ja, som sagt, jag mycket, tror att mycket. Sen finns det ju en förklaring till färgerna. Designen, alltså för allt. Jag pratade faktiskt med den som gjort den här bollen, Sam Handy. Och då berättade han ju väldigt mycket att här, allting har ju ett syfte. Vad betyder färgerna till exempel? Det sa han inte. Allt har ett syfte. Det sa han inte. Allt har ett syfte. Ni pratar inte om bollen, ni pratar bara livet. Men det är väl nästan mycket. Fascinerande på det. De tyska färgerna, grön. Ja, grön är ju, det går ju bort där. Men orange. Ja, men det kan ju, precis, skitsamma vad det betyder. Men däremot så tror jag att den här i bild, när det blir mål. Det blir snygga mål. Den rör sig bra i bild, färgerna. Ja. Det är liksom en... Ja, det är väl också en detalj som de måste tänka på såklart. Hur den liksom ser ut i rörelse. Ja, jag tror det. Ja. Men för känna på den bara. Mars. Ja, den är inte pumpad. Man gillar ju att känna på sig liksom att det händer grejer hela tiden när man verkligen känner på den. Men nu är den opumpad så man får inte exakt den feelingen. Nej, precis. Men du testade att skjuta med den när det var en pumpad variant, eller? Ja, precis. Vi har klipp på det. Ja. Så var det olika hål där. Och då var det liksom efter baserat på... klassiska tyska mål i Europamästerskap. Jaha, så nere i hörnet var Oliver Bierhoff mål mot Tjeckien 96. Uppe till vänster var Mario Gomez mot, kan det vara, Portugal 2012. I mitten var det något Klose säkert. Nej, men det var det största hålet. Och sen där uppe i hörnet var Ballack kanonen mot 06. Ja, 2008. Där, mot Österrike. Frispark när han bara trycker upp den i krysset. Jag tror att det okay. Såg så lätt ut när han gjorde det. Han bara dunkar upp den. Ja, det är så jag siktar ju på... Jag gick ju tidigt på att sikta på Ballack. Men... Jag vet inte om vi ska ta det rörligt. Jo, vi rullar väl klippet där. Jag testar en bollen för sig. Ja, det var ju lite... Ja, det var inte dumt. Det blev synd. Ja, synd. Där är första. Det där var det första skottet. Och det är så nära. Ja. Den är ju bra, den första. Var bra. Ja, det är bra. På länge avstånd också. Roligare klipp om det är det sista. Men jag fattar hur det har gjorts. Okej, men för man hör också publiken där. Det går ett sus där. Alla som står och tittar och står Filip Lam och tänker. Han måste ha spelat. Var det ensam svensk plats eller utsänd? Var det fler svenskar utsända? Ja, men exakt, vi var ju där med Adidas. Ja, men superbra uppstyrt. Och ja, du har ju varit med om, du var ju med om till Wien. Väldigt väldigt härligt gäng. Och det var, man fick verkligen det här härligt, det ska bli mitt mästerskap i ett riktigt land, i Tyskland. Man fast Sverige inte med, så börjar man ändå se fram emot det. Jag tror det kan bli riktigt bra. Ja, det senaste mästerskapet som var på riktigt Ryssland, ja, visst, men alltså, det är ju ändå Frankrike 16 som det var ett riktigt mästerskap senast. Ja, verkligen. Så. Som man är van vid, så att säga. Ja, nej, men 100%. Nästa EM är i England, va? Efter det, ja. Ja. Det kanske... Jag tror att det är EM 28 i England. Ja, kanske. Jag är rätt övertygad om det. Ja. Det känns kul också. Berlin är finalarenan såklart.
Det antar jag. Ja. Synd tycker jag. Jag gillar inte den ju. Gör du inte? Nej, men det är inte blå löpbanor. Jag gillar, alltså, jag gillar liksom i Rom när det är liksom riktiga löpbanor. Ja, alltså, ja, men löpbanor... Blått är inte bra på löpbanor. Generellt, det hör till i fotboll. Det ska vara löpbanor. Löpbanor? Jag gillar löpbanor. Jag vet att många säger det, men jag tror inte jag tror att folk tycker det egentligen. Nej, du vill ju ha en härlig upplevelse. Rad 1 på kortsidan, det är inte superkul. Då känner man sig långt ifrån spelet. Men det är snyggt att fira ett mål på kortsidan och springa ut om det är reklamskylt eller fan det är. Det är någonting med det som jag tycker att ha något. Det är väldigt sant. Att ha den här löpningen och korsa löpbanorna ut och hoppa upp mot publiken. Det är ju lite speciellt såklart. Men jag tror inte att många djurgårdare som satt på stadion där på kortsidan och tänkte fy fan vad nice. Den här upplevelsen här. Ja, den också såklart. Ja. Den var ju sin egen klass av märklighet. Men jag tänkte på den andra kortsidan där det ändå var. Där det ändå gick runt sådär. Mm. Man såg inte så bra. Nej, det satt ju liksom rakt bakom målet. Så var den jävla diskusnät iväg. Ja, exakt. Och du kom inte upp alls heller. Så du fick ingen överblick. Men är känslan kring mästerskapsbollar att de... är det... Den ålder man är i, att man bryr sig väldigt mycket då. Vi brukar ju prata om det ibland. Att så här, men EM 2004, VM 2006, VM 2002. Kanske också EM 2008. Då kommer man ihåg Roteiro. Alltså man minns namnen, man minns hur de såg ut. De betydde mycket för en, man ville ha dem och sådär. Eller är det bara så att känslan kring mästerskapsbollen håller på att liksom försvinna lite grann? Ja. Jag tror det där har absolut med åldern att göra. Ja, det måste det nästan ha. Men jag tycker ändå, fast det pirrar ändå för mig fortfarande. Jag märkte ju nu, jag blev glad när du sa att du hade mästerskapsbollen med dig. Liksom. Det är någonting med just mästerskapsbollen. Det skiter ju liksom någon Champions League-boll eller Premier League-boll. Alltså sånt. Men det under var fjärde år, eller annat blir det då, eftersom det är VM och EM. Men alltså det är, jag klickar alltid in på artikeln när den kommer ut. Så här. Vad heter den? Hur ser den ut? Mm. Den förra EM-bollen hade ju så himla lång brindtid eftersom att det blev framskjutet ett år. Och att vi spelade med den i division 1. Ja. Då var det som att man spelade med den, det känns som att man hade den så länge. Mm. Och så blev, när spelades den mästerskapet där ett år senare och så bara, den här bollen borde ju vara... Men vilken är er snyggaste mästerskapsboll då? Och då får man vara romantisk i och med att man är då. Ja. Tänka vad man kan påverka det mest. VM-bollen 06 är jag. Ja, den är snygg. Sen har vi en bollen 2002. Ja, men 02 för mig, så den är ruggigt bra. Och den är också den här liksom, att den är lite brun eller vad man ska säga, liksom lite, den är inte helt vit. Nej. Den har någon ton av beige. Exakt. Och det var lite läckert faktiskt. Ja, och ja precis. Och sen att den för den hade ju ganska mycket detaljer, men det var verkligen på ett ställe så hade den här, jag vet inte vad det var, men den mönstret. Triangel typ eller vad det var. Annars tycker jag VM 98 för mig är mitt första mästerskap som är verkligen det som minns och stort. Så den bollen är ju också väldigt klassisk och fin. Ja, absolut. Det är lite för tidigt för mig så att jag kan inte svara den riktigt. Men ja, vi får se om de som är typ födda 2013 eller något säger, känner de blir äldre att fan fotbollibe var det är min boll. Det är min boll. Så kanske det blir, vem vet. Ja, kul i alla fall att få se den. Fabbe, kul att se dig när du brände lite skott där också. Vi ska alldeles strax gå in på emblemkampen, men innan det så kan vi väl kolla på att Sveriges Television presenterat årets julvärd. Och det blev då David Batra som presenterades förrigår. Och redaktionen här på Fotbollsmorgon vill inte vara sämre och har tagit ut 4 egna kandidater som vi ska kika på. Så vi kan väl kasta ut den första kandidaten. Jag vet inte riktigt var vi kommer landa någonstans. Nej. Jag misstänker att det har något med fotboll att göra. Ah, Elsa Alm är Fotbollsmorgons julvärd. Ja. Är årets julvärd. Blinkningen till Arne Weise. Vad är för blinkning? Jag vet inte. Med det. Men någon form av blinkning till Arne Weise är det. Är det liksom positionen då kanske? Ja, det där är som är blinkningen. Elsa eller, vi har 3 alternativ. Robin Berglund. Ja, okay. Han, det är kanske bara blinkningen kanske är han hade, konstant. Robin hade gjort det bra tror jag. Ja. Han är inte så varm som man tror. Okej. Okay. Man vill tro att han är, men han är ganska opersonlig. Ja, så han sitter där och väljer inte att tända ljuset. Utan exakt. Han vill ju göra något helt eget. Det hade jag varit så jäkla nervös för när jag ska tända ljuset. Oh, fan. Och misslyckas med det. Det måste ju vara allas största skräck. Ja, herregud. Sitta hemma hela julen innan och träna med tändstift. Man hade gjort det. Ja, men självklart hade man gjort det. Alltså verkligen hade man gjort det. Man hade suttit som en... Men det är lite som att träna på straffar.
Det går ju inte att träna. Men har de de här vanliga små eller har de lite tjockare när de tänder? Just det, är en bra fråga. Jag har liksom aldrig växt, jag har liksom inte växt upp med att kolla på Kalle. Jag vet inte varför vi gjorde det, vi gjorde annat då. Ja, det är lite samma här faktiskt. Jag blir alltid stressad när de också gör den här, när man möter asken, ja, man med stickan. Att man är precis så där, för det känns som att risken fel vinkel där, ja, och den bara, ja, snappar. Ja. Alltså det är bättre att dra, ja, säkert, eller så här, det kanske är mindre chans att den tänds, men det känns tryggare på tändstickan. Jag tycker helt att man kan börja med en lång tändare bara... Verkligen. Ja, den hade man ju försökt jobba in. Men det hade kommit in några arga mejl till SVT då. Kul, fan hoppas Batra gör det. Ja, vad ser du? Ja. Klick. Ja, vi har Elsa Alm, vi har Robin Berglund och så har vi Anders, ja, Timell. Ja. Fotbollsmorgons julvärld. Ja, där hade det varit energi i alla fall. Vart fyr. Ja, han hade liksom snackat i gång den här lågan. Ja, precis. Han bara ser hur det bara tänds mitt i hans monolog. Och sen så har vi ett fjärde alternativ som är Fabian Ahlstrand. Ja, det där tror jag är mest nöjd med. Tryggast. Jag bara sitter sist. Det hade... Ja, precis. Då hade du tappat bort det direkt. Ja. Alltså, vad ska man prata om? Du hade suttit här och börjat tända den där och så berättade om en process hur man liksom, ja, måste dra den där för att sen få med sig alla. Ja. Elsa känns ju tryggast i att lyckas tända den, va? Mm. Ja, verkligen. Alltså, det känns som att hon hade liksom sett till att hon hade löst det på förhand. Robin kanske hade tänkt att han skulle göra det, men det blev liksom inte av. Och så kommer han där och är lite stressad över det. Ja. Timmy har glömt bort att han ens ska tända ett ljus. Ja. Och så har vi Fabbe som tränar och tränar. Men sen när det väl ska ske, då är det skakigt. Ja. Om du skulle få fråga, Niklas. Som julvärd? Ja. Mm, alltså nu förstår jag att kanske inte värld, kommer landa där. Nej, men nej, fan heller. Nej, jag är emot alla typer av institutioner som finns i Sverige kring jul. Så att, okay. Nej. Jag har sagt nej, var tydlig med det. Ja, bra, bra, tydligt. Men du är ingen julmänniska alltså? Nej, det skulle jag inte säga. Eller säga, jag hatar det inte. Men den rör mig inte i ryggen bara. Okej, okay. Likgiltigt till jul. Ja, du sitter där, ja, tar emot ett paket, ger ett paket. Ja, det är en trevlig dag, julafton tycker jag, det måste jag säga. Men jag har inte några uppbådade, uppeldade känslor kring det. Nej, jag förstår. Jag tycker att vi går in på våran emblemkamp. Ja, det tycker jag med. Och det är ju så att jakten på Sveriges bästa klubbmärke, den fortsätter. Och vi ska ta fram tre nya emblem som ska betygsättas efter fem olika kategorier. Det var bra, det här är kul. Ja, det här är alltså kuriosa, färgkombination, form, motiv och originalitet då. Och kuriosa då, Fabbe, det är ju fakta och berättelser om klubben. Ja, jag vet det, men jag... Ja. Vet du vad, jag förstod vad du menade. Ja. Jag förstod också vad du menade. Men det är alltid kul att jävlas med. Ja. Men jag förstod. Vill du säga något? Nej, men vad mer att kuriosa är inte för mig att klubben är grundad 1913. Nej, det kuriosa ska vara någonting som adderar någonting så här. Ja, ah, okej, okay, vad kul. Mm. Ja. De spelar i blått för att himlen är blå, eller? Mm. Just det. När fem veckor har gått, då kommer 16 emblem gå till slutspel. Och det är då ni, våra tittare och lyssnare, som kommer in i bilden och får vara med att avgöra. Och känner du att ditt lokala klubbmärke måste in i den här tävlingen, så är det inte för sent. Skicka in ditt emblem till oss på Instagram eller Twitter, eller mail med en trevlig motivering, någon rolig historia och allt det där. Men gör det nu då. Och Instagram, då heter vi Fotbollsmorgon. Samma på Twitter. Och mailen är fotbollsmorgon@dobb.se. Och då har vi då det första emblemet som är Ingarö IF. Oj! Mm. De har man mött några gånger. Nej, jag tror jag aldrig gjort det. Nej. Din reaktion var som att, wow! Ja, men du måste spela mycket golf där, va? Inte mycket golf, jag har spelat den två gånger tror jag, Ingarö GK. Men fan är det som, jag har det som moderklubb, det känner jag att det är någonting med som ringer en klocka med Ingarö IF, med någon som är rätt stor. Ja, men fakta då, det är alltså från Ingarö Värmdö kommun, hemmaplan Ingarö IP, grundat 1965. Där har vi faktan och sen nu kommer kuriosan då. Precis. Märkets motiv kommer sig av att de olika kommundelarna i Värmdö kommun på den tiden kallades och förknippades med olika djur. Ingarö kallades vargar, Värmdö var kalvar, runmarö, lodjur, nämndö, rävar och möja, bockar och så vidare. Ja, Ingarö fick ju den bästa vargen. Ja, en kalv var det lite tråkigare. Nej, snyggt tycker jag.
Ja, verkligen. Jag gillar det här emblemet. Mm. Både formen och färg. Jag gillar också typsnittet på Ingerö är snyggt. Mm. Inga krusiduller heller. Nej, alltid passerat bra. Mm. Det är lite Wolves. Ja, ja, det är klart det är det. Jag var tvungen att gå in och kolla. Wolves grundades alltså 1877. Mm. Och lite före Ingerö här med kanske färger och varg. Jag vet inte hur klubben blev så ut när det grundades. Men jag tänker att måste 60, ju vara inspirerat. Ja. 65 är inget snyggt grundat år. År var grundat på det. Det är någonting med det som bär emot. Vad är det för att det är... Klubbar ska vara... udda årtal. Ja, men klubbar ska inte vara grundade efter 1940. Tycker jag. Ja, men det är ju precis sant. Jag förstår, det är liksom... Mm. Det måste finnas... Så här, det ska finnas 100-årsjubileum som var där. Ja. Snart. Det, där är, det är en människa som är född 1965. Ja, det är inte en klubb. Ja. Det är Lassi i kiosken som är född 65. Ja, exakt. Ja, men okej. Men vi går igenom de olika kategorierna här. Och så har vi kuriosan. Vad säger vi där, Fabio? Du som är vår kuriosa kund. Ja, men det är... men det är väl bra. Ja, den är okej. 3 av 5. Ja, men hade man inte fått veta vad fan har de en varg för? Ja, nej, men alltså, får man det. Pang. Men det är inte heller så här wow. Nej, så nej, 3 är väl väldigt lagom för den här. Precis. Färgkombinationen då? Jag är, svart, jag är faktiskt svag gult för det. Den kombinationen. Jag gillar den på fotbollsdräkter. Ja. Ja, min moderklubb är ju svartgul och mitt favorit eller gult svart och mitt favoritlag är svartgult. Min med. Det ja, Stockholms IF. Ja. Ja, just det. Det är inte Gnaget. Nej, så favoritklubb. ja, så det är höga betyg av oss här i studion då, men en 4. Ja, tycker jag 4 är bra. Mm. Form. Jag upplever att det jag inte har sett den här formen. Det sticker ut lite i form. Mm. Den här skölden är ju liksom, den följer den grafiska profilen med vargens väldigt raka linjer. Ah. Och typniskt raka linjer. Att den liksom inte är liksom en sån här AIK-sköld. Det hade varit störigare tycker jag. Det här är bara... Samtidigt är, den är ju unik, eller man har inte sett det så ofta i alla fall. Samtidigt är det inte så snyggt. Alltså, det händer inte så mycket. Ja, den är lite liksom starta egen klubb på FIFA 06. Alltså den här template-formen. Ja, det känns inte så avancerat. Nej. Det är någon som har ritat en rektangel och sen dragit ut på där nere. Bara, men vi måste göra någonting annat. Kanske bara helt. Den är konsekvent, det är det jag gillar med den. Den är konsekvent rakt igenom, som den är ren och rak. Ja, liksom. Den är, och liksom hela loggen är ju symmetrisk. Ja. Jag är förälskad verkligen typsnitt. Jag tycker det är liksom, det där är mitt favorittypsnitt nästan. Aha, okay. Jag älskar det. Men formen då? Jag tycker typ att det är en 2. Ja. Det är närmare 3. Det är godkänt. Men 2. Det är det. Ja, men så är det. Ja. 2 plus, men det räknas, det syns ju inte. Men de vet det i alla fall. Okej, vi köper det. De är närmare 3. Motivet, där har vi vargen igen då. Ja, men det finns ju någonting där ändå då. Alltså, ja. Det är ett bra motiv. Det är snyggt gjort. Den är inte så utbroderad. Ser farlig ut. Ja. Det är bra tycker jag. Ja, jag tänker med en 3 kanske här. Men alltså, jag tänker, om man kollar på Wolves här återigen då. Kanske inte tittarna ser det. Nej, men jag tycker de har bättre Wolf. Bättre varg än Wolves tycker jag. Ja, deras mer. Absolut, men de är ganska lika. Ja, absolut. Samtidigt kanske man inte kan illustrera en varg på så sätt. Det är ovanligt i svenska klubbmärken. Tänk, i mitt huvud så är det inte så vanligt att man har ett djur sådär. Nej. Eller kanske är förresten. I Sverige är det ju inte det. Nej, jag menar det. Det är i England där det är ju varenda klubb. Ja, men i Sverige, det sticker ut lite. Därför, Jag säger en 3. Ja, 3. Ja. Och originalitet då? Hur det tycker jag är en 4 ändå. Den sticker ju ut ändå. Det gör den ju inte, eller? Tycker du, alltså den sticker ut. Gud, men inte lite. Då? Nej. Nej. Kanske i Sverige. Alltså, det finns ju många emblem ändå som har djur. Och... Ja. Ja, visst att formen är lite originell, men den är inte så kul. Men formen är ju inte. Vad spelar de? Kan de spela Division 3 kanske? Ingen 4. Det sticker ut i sammanhanget. Det tror jag den gör. Ja. Men jag vill inte ge den en 4. Okej, 3 då. Tristoland är en 3 igen. Men det får bli en 3 igen. Ja, vi tar det var överlag liksom. Ja. Så på Ingen. Ja, bra. Då går vi vidare till Storvreta. Är det Petr Hanssons gamla klubb eller? Storvreta från Uppsala kommun, Skogsvallens IP, grundat 1933 och fostrat Niklas Busch Thor och Josefin Ökvist.
anordnar även Sveriges äldsta fotbollskupp, UNT-kuppen. Mm. Okay. Säger ni om den kuriosan? Det var inte asstark kuriosa. väl. Nej, det var väl inga så här... Stor vete för mig också, det är svårt med lag och ortsnamn som också förknippas med en annan sport. Ja. Vilket är innebandy. Storvreta är ju väldigt stora innebandy. Ja. Alltså, Niklas Thor är ju liksom inte, det är ju en känd fotbollsspelare, men det är ju ingen superspelare. Josef Nyqvist har ändå gjort ett väldigt viktigt mål i ett världsmästerskap. Ja. Men för mig är hon Bärlinge. Ja, just det. Faktiskt, de gröna. De är också Uppsala, va? Ja. Men hon kanske, det är säkert moderklubb, det står ju här. Så att, men hon är, för mig är hon Bärlinge. Mm. Är det en tvåa då på kuriosan? Det är det. Ja, det är etta kanske. Ja, men två tycker jag. Okej, två. Färgkombinationen däremot. Här är jag nere på netta. Det här tycker jag inte är vackert. Jag är svag för lila, jag säger fyra. Oj. Ja. Det small till. Ja, den andra riktningen. Ja, dålig lila tycker jag också i så fall. Jag håller med dig, Axel, att den inte är min favorit. Men hela helheten känns ganska grå trots att den är lila. Ja, man kan trycka i det lila mer i så fall. Det är ju, det kan jag hålla med om. Att den känns lite... Ja. Ja, exakt. Den lila färgen kan vara tydligare. Jag säger ett där. Du säger fyra. Ja, men jag säger fyra. Och vad säger du? Men jag säger ett också. Men då landar vi på en tvåa. Ja. Så länge de överför den lila färgen till matchtröjorna, då är det en fyra för mig. Men om de inte gör, om det är bara några nyanser av lila och så här vit i grunden, då är det inte fyra. Okej. Okay. Är du med nu? Ja, jag hänger med. För att jag är Enebyberg, som jag vet tidigare, det är en lila klubb. Just det. Och de är verkligen, det är lila. Ja. Ja. Och det tycker jag är snyggt. Vi ska rappa på lite där, för vi ska snart prata om Pontus Almqvist faktiskt. Men vad skulle du säga? Nej, det var bara... Okej. Okay. Formen då? Inte heller. Nej. Jätteskojig, va? Nej, jag tycker att man borde ha jobbat lite mer med form upp till. Och kanske kransen gått upp lite mer, i så fall runt den lite mer. Bakom mer, lite mer. Kanske lite, gjort, så händer lite mer. Den är väldigt platt, så att säga. Ja. Den tycker jag ändå... Formen är för mig en etta. Ja, jag håller med dig. Måste jag säga. Vad säger du? Ja. Sen har vi då motivet. Och där tycker jag ändå så här, det händer ganska mycket grejer i loggan. Ja, årtal placerat väldigt konstigt. Ja, det är det. Det är det. Och sen har vi det som sker runt själva emblemet. Jag tycker typ en tvåa på motivet också. Ja. Har vi lite Fiorentina-inspiration? Ja, fast mittenpartiet. Ja, det menar ja, den där. Det är det ju. Ja, men just det, fan snyggt. Mm. Ja, okej. Okay. Två. Eller om Fiorentina har inspirerats av storheten. Det tror jag inte. Så kan det vara. Originalitet. Ja, det är original. Det här kan du få en trea då, för att det sticker ju ut. Det är inte asmånga klubbar i Sverige som är lila heller. Det är inte det vanligaste vi har. Nej. Precis. Men det sticker inte ut så här wow. Nej, det gör alltså, det inte. Nej, men jag tyckte det var mycket snyggare om de tog bort kransen. Ja, just. Ja. Verkligen. Sista då, det är alltså Kung Karl BK från Kungsäter i Varbergs kommun. Torsvalla och Kungsäters IP varannan match. Okej. Okay. Mm. Grundat 2005. Kul kuriosa, tidigt 2000-tal gick de rivaliserande klubbarna Kungsäters IF och Carl Gustav BK ihop. 2005 bytte klubben namn från Kungsäter / Carl Gustav till Kung Karl BK. Eller Kung Karl BK kanske man säger. De fyra första bokstäverna i respektive förening bildade det nya namnet. Hallands fotbollsförbund godkände först inte namnet, men hovet och Kung Karl den 16 Gustav gav sitt godkännande. Det är en bra kuriosa. Mm. Det måste man ju säga. Det måste man ju ändå ge dem. Ja. Verkligen. Jag är beredd att sätta en fyra på kuriosan. Ja, jag med. Mm. Ja, verkligen. En fyra på kuriosa, absolut. Ja. Vad tänker du? Mm. Du instämmer? Mm. Sen har vi då färgkombinationen. Ja, det gillar ju svartgult här, gör vi. Men i det här fallet så, jag vet inte. Samtidigt blev det inte så snyggt här. Nej. Det här är ju väldigt mycket basket för mig. Ja, verkligen. Eller, ja, det är lite basket. Mycket basket. Logga det här. Ja, men Sins ska inte stå 2005. Vi ska bara stå 2005. Det är en feedback jag har. Ja, verkligen. Det är en bra feedback tycker jag. Alltså, det är ju också vitt, ska sägas, i den här loggan dessutom. Vi bara pratar färgkombinationer då. Jag tycker inte att det här är så snyggt. Jag tycker det är en tvåa. Ja, jag håller med. Verkligen. Ja, jag håller med. Formen då? Men... Alltså, man har ju inte sett något liknande riktigt.
Men det här känns mer som en, det här känns ju mer som en kedja som säljer någonting. Ja, men exakt, en sportbar. Ja, eller bara så här sängjätten. Ja. Nej, det är inget, för mig är det inget fotbollsemblem i formen heller. Nej. Det är etta i formen. Kreativt, men inte fotboll. Jag säger nog en etta i form. Mm, håller med. Ja. Motivet. Det är en boll, det är en krona, ja, det är lite stjärnor. Stjärna betyder ju ingenting, det vet man ju. De är bara där för att de ska fylla ut. Stjärnor ska vara på plats för att fylla en funktion. Mm. Och det finns ju den här klassiska med 10 SM-guld i en stjärna. De har inte 60 SM-guld, det vet jag. Ja. Och därför tycker jag stjärnor, de ska behållas till den anledningen. Till exempel att, fan nu kommer jag inte ihåg, men Atletico Madrid har ju stjärnor i sitt emblem, vill jag minnas, och de har också någon så här, varenda stjärna har en betydelse. Ja. Så att det ska ju finnas en tanke bakom det. Känslan är att Kung Karl Bollklubb har skickat fram 6 stjärnor som har helt... De passar bra där för att fylla ut. Men ingen betydelse nu. Ja, hellre om de kört bara stjärnor istället för att ta bort SINS 2005. Det, SINS, det för mig var det var ett tufft tugga i sig. Motivet får alltså, vad säger vi, en tvåa? Ja. Sen har vi då originaliteten. Ja, men originalitet är inte alltid bra. Alltså det originella är det ju. Vet du vad jag stör mig lite på? Om du kollar det där mitt i U-et så är det vitt. Hela vägen, ingen... Där har de inte lagt någon lucka, men typ mellan K-et och U-et till vänster om det, bra där poäng. Är det lucka. Ja. Så det är inte heller riktigt helt enhetligt. Nej. De har inte gått hela vägen med hur de vill ha det. Ja. Och även bollklubb har ju inte samma form som deras älskade SINS har heller. Det är inte exakt samma böj på den. Så att bollklubb som står under sticker ut på ett sätt som inte heller har rakt. Hade bollklubb stått rakt, jag gillar det mer bara. Ja, det känns jobbigt att såga dem så hårt här i alla kategorier. Men det är inte så nice. Nej, det här. Och det tror jag att kanske de är medvetna. Alltså helheten är ju ett plus så mycket det kan bli. Ja. För att det här går ju så långt bort. Alltså det känns ju så långt ifrån svensk förening. Mm. Hur ett klubbemblem ska se ut. Ja. Och därför tycker jag att det är ett plus. Ja. Men kuriosan fick de i alla fall högt på. Sen originaliteten, det är ändå originellt för att vara ett fotbollslag. Mm. Så där kanske de ska få en 4. Ja, men... Ja. Men för det är ändå det originella. Det är också en 4 är också betyg. Det blir också en drar upp betyget högt. Det är det som stör. Det får bli en 3 på originalitet. Vi kan sätta en 3 där. Bra! Och som sagt, om man känner att ens eget lokala klubbmärke måste in i tävlingen, så är det inte för sent. Skicka in det på Instagram, Twitter eller mail med motivering och rolig historia. Då så, nu så har vi med oss en gäst på tråden. Och det är så att den syditalienska Serie A-klubben Lecce verkar ha en tro och tillit för oss svenskar. Och sedan i juli huserar den 24-årige Pontus Almqvist i lagets offensiv. 10 starter på 12 ligamatcher har blivit under hösten. 2 mål mot Roma och Lazio. Och nu har vi honom med oss. Vi säger god morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Pontus. Tjena, god morgon. Tja. Du, hur är läget i Italien? Nej, det är bra. Lite tidigt för mig. Så ja, jag är lite morgontrött av mig. Men jag tog en dubbel espresso så snart kickar den in. Men det flyter på. Jag gillar Italien jättemycket. Så nej, jag känner mig som hemma här, faktiskt. Drack du dubbel espresso på morgonen även när du bodde i Ryssland? Eller har du tagit till dig det nu i Lecce? Nej, det är mer här. Ja. Som jag kör på det. De har ju inte... Ska jag vara ärlig så gillar jag ju helst bara svart kaffe, bryggkaffe i Sverige. Bra. Men det finns inte här. Men sen dubbel espresso börjar jag gilla mer och mer. Så det är det jag kör på här. Är det du saknar mest med Sverige? Ja, det och familjen och så såklart. Men ja, absolut. Det är topp 3 faktiskt. Men man ser framför sig att livet i Italien är en dröm. Samtidigt tänker jag att fotbollsspelare, man tränar och sen åker man hem och så vilar man och så tar man det lugnt och sover och sen så går man och gör samma sak om och om igen och så är man på resande fot. Hur mycket hinner man faktiskt uppleva och njuta av Italien och det land som man bor i? Nej, men det finns ändå tid för det här. Det blir svårt där på försäsongen. Då kör vi ju... Försäsongen är ju alltså hemsk verkligen. Mm. Och då finns det ingen tid till det. Jag kommer ihåg vi körde 3 veckor. Jag tror vi fick en dag ledigt, 2 pass per dag.
Och då var jag lite orolig och då tänkte jag lite så här, fan, finns det någon tid att göra något annat än bara fotboll? Men sen blev det ju lite lugnare. Så vi brukar ju ha nu när vi har matcher en match eller en träning per dag. Så det finns ju tid där efter klockan två. Ja. Och bara ta det lugnt, gå i stan, ta en kaffe. Så det hinner man med. Mm. Bor du mitt inne i centrum eller bor du liksom ute i någon förort i någon radhus liksom? Jag bor i en villa utanför. Jag gillar det här lugnet. Så jag har där en trädgård med fotbollsplan och tennisplan. Fan, vad härligt. Ja, så det, och naturen där och allting. Helvete, sånt. Helvete. Så det är där jag bor. Och sen, nu är jag på ett hotell här, spelarhotellet. Här kan vi käka frukost och lite så om man vill. Så det är mitt i stan då. Mm. Ja, jag förstår. Man går hellre och tar en kaffe efter träningen på torg i Lecce än torg i Rostov då kanske. Så är det absolut. Så är det. Men du, i media så har du blivit vid ett flertal gånger den här hösten benämns lite som en doldis. Och du spelar ju trots allt i en av världens bästa ligor. Vad känner du själv? Är det så att vi i Sverige har för dålig koll på dig? Bra fråga. Alltså jag är inte så himla mycket. Jag gör ju inte så mycket intervjuer och sånt. Jag tror det senaste var 1-2 år sedan om man inte räknar med klubbelaget. Och där måste man göra intervjuer och så. Så jag gillar bara att jobba lite under radarn och sånt. Så absolut. Så är det. För att, som sagt, du gör ju en fantastisk säsongsinledning här med Lecce. Berätta själv om de här första matcherna på säsongen. Men jag fick ju världens start där på försäsongen och gjorde mål, tror jag, 5 matcher i rad. Även i kuppen, va? Sen fick jag chans. Ja, i kuppen exakt, och lite träningsmatcher och sånt. Och träningsmatcherna var ändå, ja, men det var ju Serie B-lag och de var ju också väldigt bra. Så jag kände där, byggde man lite självförtroende och så fick jag chansen. Så mötte vi Cadiz, eller vad de heter, de spelade La Liga, någon träningsmatch. Och då skulle jag inte starta. Men sen så kom han till mig en timme innan match och bara, men redo att starta? Jag bara, men absolut, om du vill det så kör jag på. Jag kommer ge mitt allt. Och så gick det väldigt bra där. Och sen har jag bara fortsatt och fortsatt. Och sen får jag ju premiären där mot Lazio. Ja, fy fan. Viktigt. Ja, det var ju bara skrivet. Så har jag fått förtroende från där. Så det känns underbart. För du har startat varje match, eller hur? I Serie A efter den. Eller hur? Stämmer det? Eller nej, exakt. Jag har startat alla matcher, ja. Precis. Men är den känslan när du avgör, eller när du inte avgör, det är väl 2-2 va? Mot Lazio? Vi vinner 2-1, men jag gjorde 1-1 målet. Ja, så var det. Ja, är den känslan den största, om du tar liksom upplevelsen som är liksom separat i din karriär? Jag skulle ändå tagit Roma-matchen. Ah, okay. För det var någonting annorlunda där på Olympiastadion och så mycket folk och när hela Roma sjunger så där innan matchen. Alltså det var sån tryck, det var liksom next level eller vad man ska säga. Så just den känslan där när jag mål mot Roma. Och sen tror jag ju verkligen att vi ska vinna matchen också, men så gör de ju 2 mål i 90 plus, men just den känslan var ju otrolig. Sen var man ju mer glad efter Lazio-matchen för att vi vann ju då också. Men visst är det Vedelmar, er arena heter? Exakt, ja, precis. Lite gammeldags, lite gladiator. Ja, exakt. Känsla på den. För hur är trycket där när solagen kommer? Nej, men det är bra tryck. Men det är ju ganska öppet, själva arenan. Så allt det försvinner bara. Ja, men lite så blir det ju. Men fansen här är ju ändå otroliga. Jag tror det är 25% som bor här har årskort. Och resten kollar ju fotbollen hemma. Så om du inte kollar fotboll här, då är du lite hej hej, eller vad man ska säga. Liksom. Hur tycker du att den italienska fotbollen passar dig? Jag tycker den passar bra. Jag var lite så här, för man har ju hört om Italien. Mycket taktik, mycket springa och sånt. Men just den tränaren som vi har, känns det som att jag får verkligen göra det jag är bra på. Och jag får friheten där. Sen är det klart, så jag är ju jobbet. Jag jobbar ju hemma och allt sånt. Men det känns som fokuset är på att gör det du är bra på.
och så hittar han verkligen mina kvaliteter och sånt. Och så är det ändå en del taktik och så. Mm. Det går väldigt snabbt, men man kommer in i det. Man spelar också med bättre spelare. Men jag tycker det funkar riktigt bra. Och det är ju häftigt att spela här. Det är bara att ta vara på chansen och njuta också på vägen. Liksom. Mm. Jag tycker Italien beskrivs ju traditionellt som ett extremt taktiskt land. Hur taktiskt är det om man jämför med Sverige? Jämförelse med Sverige så skulle jag säga... Ja, men det är ju mer taktiskt. Sen tror jag det är klubb till klubb. Men vi kör ju, alltså, ja, det är mycket träning. Alltså på träningarna kör vi mycket taktiskt och varianter på frisparkar och hörner och hur vi ska stå, hur vi ska springa. Men även så får vi mycket frihet. Så jag skulle säga just i Lecce är det, jag tror det är mindre taktiskt än vad man tänker sig. Ja. Just i Lecce i alla fall. Sen vet jag inte de andra lagen, allt är olika. Mm. Men du skadade dig senast mot Milan väl? Hur mår din kropp? Jag skadade mig faktiskt på träningen innan okay, Milan. Okay. Nej, men kroppen, det är lugnt. Det var bara en liten känning. Så jag ska vara redo mot Verona nu nästa match. Men det var ju lite segt där att missa den Milan-matchen hemma. Men det blir ju något att spela på San Siro borta då. Ja, har du varit på San Siro? Ni har inte mött Inter borta heller va? Nej. Nej, det har vi inte. Så det kommer sen. Mm. Men jag tänkte, för din del, landslaget måste vara liksom ett mål som du siktar mot. Hade du något hopp inför den här trupputtagningen att du skulle bli kallad? Jag var inte kallad. Nej, precis. Nej, men jag blev inte kallad. Jag ska vara helt ärlig. Jag kör på här. Alltså, jag fokuserar i klubben och kommer landslaget och kallar in mig, då är det happy days. Men jag fortsätter bara här och köra och så kommer det här komma. Jag lägger ingen större energi på det. Men ser du själv som en ytter? Alltså, du ser du själv som en höger ytter liksom, i 4-3-3? Är det som du ser dig själv som bäst? Ja, just här känns det ju väldigt bra som höger ytter. Jag har ju spelat ändå på många positioner, så jag kan ju spela striker. I Norrköping körde jag striker med 4-4-2 med Totte Nyman där uppe. Så tog han ner bollarna och så sprang jag bara i djupet. Och här, alltså, där jag får springa i djupet, det är där jag vill vara. Så det är, om det är vänsterytter eller högerytter eller striker, så det funkar. Så du är beredd att spela anfallspartner med Isak på 4-4-2? För det är ju ganska jobbig konkurrens på ytterplatserna, menar jag. Landslaget med Kulusevski och snart kanske Rooney kommer och gänget där. Och Jesper och gänget. Så är det. Nej, men, ja. Men jag tänker ändå med den säsong du har i ryggen och du spelar regelbundet i Serie A. En diskussion i Sverige har ju varit att vi har få landslagsspelare som spelar regelbundet i de största ligorna. Så måste du väl ändå ha tänkt att det finns en ganska stor chans att du kommer med till den här truppen? Jag har inte tänkt så himla mycket på det, om jag ska vara ärlig. Men det är klart man vill ju vara där. Det är ett mål i livet att spela i landslaget. Det är ju som alla som har spelat fotboll drömmer om. Men det kommer komma när dagen är där. Och då, ja, det blir häftigt om det kommer då. Men du har inte haft någon kontakt med Janne? Nej, ingenting. Nej. Hur känns det? Nej. Okay. Jag undrar också, Pontus, kring din liksom, klubb, den senaste klubbadressen. Du var ju Rostov, sen så utlånad till Utrecht, utlånad till Pogon Szczesny i Polen och nu till Lecce. Vad är nästa? För du tillhör ju fortfarande den ryska klubben Rostov. Vad är dina tankar kring det? Alltså, skulle du kunna tänka dig att återvända dit med situationen som den ser ut? Eller hur tänker du kring det? Nej, det finns ingen möjlighet för mig att åka tillbaka. Alltså det är ändå, man får tänka, jag har ju fått chansen att testa många ligor på kort tid. Och det har jag ju lärt mig väldigt mycket av, alltså som spelare och människa. Men komma tillbaka till Ryssland, jag känner att jag har gjort Ryssland och jag vill ju vara här i topp 5 ligor. Det här känns bäst. Men hur ser dialogen ut med klubben när du ändå är under kontrakt med dem? Jag har inte snackat med dem sedan dagen jag åkte faktiskt. Okay. Men hur lång kontrakt har du kvar i Rostov? Jag har ett år kvar efter sommaren.
Efter sommaren. Okej. Okay. Mm. Men känslan är ändå, återigen, om man gör mål mot Roma och Lazio och spelar regelbundet i Serie A, så har man ju någonting. Är du överraskad själv över hur bra det har gått för dig? Eller känner du att du har kommit till den punkten i din karriär att du ännu är en etablerad Serie A-spelare, så att säga? Ja, men det skulle jag säga. Nu har jag ändå fått många matcher och det har ju känts bra liksom i spelet och skapat mycket, alltså fixa straff och rött kort och ändå bidragit hela tiden och varit nära att göra mål flera andra gånger. Så det är ett kvitto på att jag håller på den här nivån. Men det är klart, alltså i början man tänker ju så här, okej, jag kommer från extra klasa, ja, men det gick väl ändå okej där. Men Serie A tänker man ju att det är alltså verkligen högsta nivån. Så jag var lite där på försäsongen, vi körde väldigt hårt och det gav mycket. Men sen kom kvitto på att ja, men jag håller i den här nivån. Och som jag sa, man spelar med bättre spelare, så det är ju en push. Mm. Och det gäller att bara fortsätta där och man måste tro på sig själv. Alltså, men väldigt mycket. När du gick på lån nu till Lecce, var du lovad i form av liksom, ska du satsa på dig, eller var du lovad någon form av speltid eller så här, eller var du överraskad över liksom att det gick så bra i början på träningsmatchen och i cupen och att det sen bara rullade på, eller hade du någon typ av löfte från klubbledning om speltid? Bra fråga. Jag vet inte riktigt. Jag frågade inte vad. Om jag skulle, jag tror inte jag tänkte att nej, men jag kommer ju starta hela tiden. Det tror inte jag riktigt jag tänkte. Jag var bara, Serie A ringer, det är bara att packa väskan och komma hit. Sen gick det ju så bra som det gick. Och Lecce var intresserade när jag gick till Pågon då. I Polen. Men då just det steget, då kände jag att men nu måste jag verkligen få spela. Och då tog jag det förra året. Så nu var det perfect timing liksom, att de fortfarande var väldigt intresserade. Så jag kom hit och bara körde på. Sen blev jag ju start och det är bara att tacka för att fortsätta. Italienarna brukar vara jävligt sugna på så här köpoption i olika kontrakt. Har du någon sån grej att du har en köpoption i ditt kontrakt som de kan aktivera? Jag tror jag har det. Jag har ingen koll faktiskt. Jag får kolla med agenten. Ja, men sista frågan Pontus. Hur långt känner du själv att du kan nå med din karriär? Jag känner att jag kan komma långt. Jag känner att jag har kvaliteter som många andra inte har. Men jag är bara här, kör dag för dag, ger allting på träningarna och matcherna. Nu ändå, för 4 år sedan spelade jag i Sylvia, så det har gått väldigt snabbt. Men det kan ju gå snabbt båda hållen. Så jag känner bara, kör på här. Få se vad som händer i framtiden och njuta på vägen och vara tacksam liksom. Och bara kriga på. Så får vi se. Men jag tror väldigt långt. Jag tror på det. Jag har en sista fråga. Okej. Bissarna, Harg eller IFK? Då tänker du IFK Norrköping? Nyköping. Alltså. Nyköping, okej. Nej, men då säger jag Bissarna. För det var ju där jag spelade mest. Ja. Bra, jag vill kolla. Jaha, bra. Stort tack Pontus. Och stort lycka till framöver. Kör hårt. Tack så mycket. Tack så mycket. Ha det så bra. Hej. Vi ska direkt prata nu med Olof Lund. Och ikväll 18.00 spelas det ju EM-kval i Baku. En match som inte lockar allt för mycket sportsligt för oss svenskar. Men det finns såklart en hel del andra intressanta vinklar att hitta i det hela. Och någon som såklart är på plats borta i Azerbaijan är ju TV4s Olof Lund. Så vi får väl upp han snart här på skärmen. Men god morgon på dig, Olof. God morgon, god morgon. Hur är läget? Jo då, det är bra. Hur är det själv i Azerbaijan? Jo, det är väl under kontroll tycker jag. Det är ju ett lite underligt land. Det påminner lite om någon slags mix av Dubai och det forna öst, om ni greppar det. Så att jag sitter och tittar ner på depån, Formel 1-depån, som de kör Formel 1 även här. De sysslar ju gärna med sport även i detta landet. Måste säga. Ja. Men berätta om den här samlingen som journalist, Olof. Det känns ju inte som att det finns jättemycket puls kring det. Hur upplever du själv att vara där nere och bevaka den här samlingen? Nej, det har jag ju hållit på så länge så att det har ju varit både mycket puls och lite puls under de år jag har hållit på. Det som är speciellt med den här samlingen är väl att
Det är första landskampen efter tragedin i Bryssel där två supportrar dog och en skadades. Och att det faktiskt ändå åker supportrar hit. Och ja, jag träffade några av dem igår både på morgonen och på kvällen. Och det blev väl 40-50 på läktarna i Baku ikväll. Det är ju lite imponerande för dem. Handlade väl om dels gemenskapen, hedra de som kamrater som dog och som är skadade och även stötta landslaget. De vill liksom bära den gula tröjan vidare även om de kanske är lite restriktiva när de är på stan i Baku. Är det många av de du har träffat som hade en relation till dem som förlyckades där nere i Bryssel? Ja, det är hon Erika som jag träffade som var med i Nyhetsmorgon igår morse. Kände ju en av dem som förlyckade väl och även han som skadades. Sen är det väl en gemenskap kring dem som åker, att man vet vilka de är eller om man kanske snackat lite grann. Nu är det ju någon slags kärna som är här. Ibland är det ju mycket större, men alla verkar känna till dem och på det sättet vet vilka de var. Och sen är det väl ganska lätt att identifiera sig med dem. Att många hade ju vandrat förbi där de blev attackerade i Bryssel. Och, ja, så att det lever vidare. Sen säger en del av dem jag pratat med att ja, men livet måste tyvärr gå vidare. Och vi vill vara här och liksom visa det. Och även spelarna är ju, har man ju märkt att de är tagna. Det var ju speciellt för dem också när de fick bryta matchen och sen fick de åka hem utan sina pass och liknande. Och sen sökt jobba med det efteråt och det, där är väl alla individer olika. Mm. Märker man av det på någon form av utökad säkerhetsapparat kring landslaget? Ja, men det är ju några grejer man märker. Till exempel så har ju alltid de berättat vilket hotell de bor på och det gör de inte nu offentligt. Mm. Det är lite mer säkerhet kring laget, men inte jättemycket mer. Jag hade nog väntat mig ännu mer säkerhet kring laget. Och de känner sig rätt trygga, även om Azerbaijan är ett muslimskt land så är det väl åtminstone Baku hyfsat sekulärt och att det finns en smältdegel, att det är massa religioner som finns här och så att jag tror att alla spelare jag har pratat med har känt sig väldigt trygga, de har inte ens tänkt på det, samma sa Jan Andersson när vi träffade dem igår. Mm. Ja, Jan hade ju presskonferens igår. Jag såg något klipp från det, verkade vara ganska irriterad på några lokala journalister där, tolkade det som i början, sen så verkar det som att han blev lite mjukare. Berätta själv om presskonferensen. Ja, men det har ju varit en röd tråd. Han gillar ju inte när folk pratar under hans presskonferens och där backar jag honom till 100%. Vem hade gillat det? De bara hängde kvar och då kanske han sticker ut med att han säger till dem två gånger när de inte liksom lämnade lokalen. Så var det. Annars får man säga att han var på ett väldigt gott humör, skämtade mycket och det funkar ju ibland när man sitter på presskonferens, ibland inte. Men jag upplevde att det funkade igår och det är ju rätt mycket ironi i det hela som man ju inte alltid fattar när han vill, ja, om man bara skulle läsa det, att han vill firas med ett stort fyrverkeri på söndag eller att han tycker att Petter Wettergren är kass alternativ på Norrköping och liknande. Men vi var ju så få journalister. Jag kan inte minnas senast vi var så få journalister sen i den mixade zonen. Vi var fyra stycken. Det var jag och Emil Roslund från SVT och så var det två från Aftonbladet. Det är ju rätt talande. Det är så iskallt det är. Jag tror också det speglar att medier har ont om pengar. Sen tror jag också en säkerhetsfråga. En del upplevde att det var väldigt jobbigt att vara i Bryssel och kanske inte sugna på att åka hit till Baku med tanke på säkerhetsläget. Men det är uppenbart att det är något annat. Jag är förvånad att liksom inte TT är här som ändå levererar någonting till alla tidningar i hela Sverige. Nu är ju DN här men de var inte på presskonferensen, de gör lite andra reportage. Men är det första gången du är på en landslagssamling där en förbundskapten ska sluta efter den som man vet om? Där det bara är liksom en match som inte betyder någonting i form av ett kval. För att både Hamrén och Lagerbäck slutade direkt efter mästerskap. Har jag fel här? Ja, du har fel. Ja. Lagerbäck slutade. Lagerbäck hade en match som inte betydde någonting heller. Han avgick på söndagen efter de hade förlorat i Köpenhamn och sen körde de en kvalmatch till som inte betydde någonting. Kan du jämföra stämningarna där då? Kan du jämföra stämningarna kring och runt allting med de två?
Ja, men det är ju lite samma på det sättet att det är ett famlande för framtiden. Vem ska ta över? Mycket frågor till spelare om vilka tränare som ska ta över. Sen kan man säga att nästan alla spelare duckar den frågan. De vill liksom inte bli indragna i det. Men det speciella här är ju att det är en hel samling. Och nästan hela förra samlingen så visste man att hoppet var väldigt litet. Eller man visste liksom inför Belgien-matchen att hoppet var väldigt litet. Och det dog ju även innan avspark. Så att det är klart att det har varit lite lame duck på Jan Andersson nu ett tag. Även om han själv velat ta chansen. Så nej, och det blir... Och då måste man ju lägga till att förbundet idag, skillnaden med Lagerbäck var att då fanns ju Lars-Åke Lagrell som en stark kraft. Han tog liksom kommandot över jakten på förbundskapten. Idag har vi en ny förbundsordförande, Fredrik Reinfeldt, suttit ett halvår. Vi har en ny generalsekreterare som började här om veckan i Andrea Möllerberg. Vi har en landslagschef som har hoppat av och faktiskt jobbar här i Baku, Jens T. Andersson. HR-chefen slutar. Alltså, det är ju ett förbund som har varit stabilare än så här. Det är skillnad mot 2009. Så jag tror att väldigt många famlar. Vad ska det bli av det här? Och i vilken ordning ska Andrea Möllerberg agera? Ska hon rekrytera en landslagschef, teknisk direktör först? Eller ska hon ta en förbundskapten först? Och sen en teknisk direktör? I min värld så tar man väl en teknisk direktör först. Och staka ut en riktning. Var ska svensk fotboll ta vägen? Är det också din känsla att hon kommer göra så? Och sen kanske till inför nästa samling i... mars blir det va? Presentera en ny förbundskapten? Eller kommer man, är känslan där nere att det finns någon som redan är klar? Nej, det finns, jag tror inte att det finns någon som är klar. Jag tror inte ens faktiskt att de har frågat någon. Det jag vet är att det gjordes ju ett jobb av Jens T. Andersson och Stefan Pettersson och en del andra liksom innan. Ta fram en kravprofil, ta fram lista på alternativ. Det har ju naturligtvis gått vidare. Och nu sitter man väl och skissar på det här. Jag tror att hon är pressad tidsmässigt därför att folk har inget tålamod utan man vill ha en ny förbundskapten. Och det tror jag gör att hon kanske inte går på en teknisk direktör först. Som jag hade tyckt varit mest logiskt att ta en person som hade kunnat bli någon slags sportchef som kunde staka ut riktningen och ja, agera utifrån det som en del landslag har ju den typen av sportchefer. Mm. Vi kanske får en interimlösning. Nej, det tror jag inte. Utan nej. Jag tror att det är ju till i vår... I mars-samlingen är ju ett par träningsmatcher. Det hade ju varit kanon då och ha en förbundskapten. Sen är det ju sex Nations League i höst. Och sen är det ju så att VM-kvalet kan börja i mars 2025. Men kan faktiskt också börja i september 2025. Om Sverige lottas in i en fyrlagsgrupp. Och man kan säga att det är viktigt för Sverige att vara bland de 12 bästa i Europa. Jag tror att man är rankade 13 nu. Vilket betyder att alla matcher som spelas fram till lottningen är viktiga. För det kommer lottas i 12 grupper. Och hamnar man då, är man bland de 12 bästa så blir man så att säga första sidat. Och då får man en lite lättare lottning. Då kanske man slipper Tyskland, England, den typen av nationer. Därför är... Jag fattar att spelarna i Baku ikväll inte tänker på det. Men därför är de här matcherna ändå viktiga. Mm. Jag tänkte att vi har januari-turnén och sådär. Att om sen vi klarar det innan dess. Men det kanske brinner inne i år, va? Eller? Sorry. Januari-turnén kanske brinner inne i år, eller? Ja, vi får se. Men... Jag tror att januari-turnén blir i så fall med Daniel Bäckström. Och kanske lite mer U21-spelare. Och att man liksom kan lösa det från förbundet. Det var i varje fall vad Stefan Pettersson sa. Att de vill gärna åka på januari-turnén. Oavsett om de har en förbundskapten eller inte. Okej. Okay. Ja. Men matchen ikväll då, Olof. Det är väl många som vill se lite förändringar i start. Även att man här har chansen att testa lite nya spelare i framtiden. Men om man lyssnar på Jan Andersson så är det känslan att det kommer bli en ganska Janne-präglad startelva med de 11 spelare som har störst chans att vinna matchen. Jag tror att han kommer starta med i princip den 11 som var i Bryssel. Och där faller Ludde Augustinsson bort eftersom han inte är med. Ken Sema kommer in. De gjorde ju, de som minst en för halvlek, gjorde en bra halvlek mot Belgien. Och jag menar med Djokovic och Dan Kulusevski på topp. Även då var ju Isak borta. Så att, jag tror att det blir samma 11. Även för att man själv kanske hade velat se Hugo Larsson. Men man får ju också förstå att Jan är ju inte där för att titta på någon framtid utan han är ju, ja, han ska ju, vill ju ordna två segrar och sen ha en avtackning på söndag kväll i Stockholm och sen checka ut. Ja,
Uppskattar att du alltid tar dig tid för att prata med oss, Olof. Stort tack. Ja, det är tack lugnt. Mycket. Ha det bra. Detsamma. Hej. Olof. Ja, vi får anledning att återkomma sen till matchen där vi ska kolla på. Den är med på Europatipskupongen. Mm. Men innan dess så har vi ytterligare en gäst med oss för att Football Manager 24 är ute nu och det är vi glada för. Och nytt för i år då, det är att den japanska ligan är med. Och då tänkte vi att det är kul att prata med en som har koll på den japanska ligan. Och då finns det ju en spelare som är 1,99 meter och han har spelat en hel del fotboll i Japan. Så vi säger varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Robin Simovic. Tjena, tjena, god morgon. Tja. Måste fixa med att höra det här. Men du, vi börjar bara med, hur är det att spela fotboll i Japan? Nej, men att spela fotboll i Japan är ju speciellt, det är häftigt. Det är en liga med bra kvalitet och stora arenor, bra organisation. Så allt är verkligen tipptopp i det landet. Mm. Är du i Japan nu? Nej, det är jag inte. Jag spelar i Kroatien nu. Okej. Just det. Ja, precis, i NK Rudes, det kanske är inte exakt som man säger då. Men laget har lite knackigt just nu, ligger sista ligan på 3 inspelade poäng. Hur är känslan där du är just nu då, Robin? Nej, men som du säger, en mindre klubb här i Kroatien som inte riktigt har fått till det. Vi har en stor president här, Josip Šimunić, den gamla stora kroatiska mittbacken, så inte riktigt fått till kvaliteten, jag är inte den absolut bästa i laget, känner jag. Men det är kul för mig som kroat att få vara här nere och få den här möjligheten att spela i Kroatien. Och en bra liga också att spela i, så man får möta de här stora lagen många gånger. Det är 10 lag bara, som man möter allihopa 4 gånger. Så. Mm. Mm. Har du varit mycket i Kroatien genom åren på somrar och så, eller har du en kärleksfull relation till Kroatien på grund av föräldrar? Som du säger, man har ju varit här tidigare mycket på semester och så, men man har ju aldrig bott här så som man gör nu, så det är kul. Du har ju en häftig karriär, Robin. Du har ju spelat mycket fotboll i Sverige såklart, men du har också varit i Japan då i 4 år i 2 olika klubbar. Du har varit i Italien, du har varit i Norge, du har varit i Sydkorea, nu i Kroatien. Vilket land har du uppskattat mest att bo och spela fotboll i? Nej, men högsta uppe på piedestalen är det såklart Japan. Ingen snack om saken, det är... Jag tror alla svenskar, det har inte varit så jättemycket svenskar där, men alla svenskar som har varit där säger liksom att det är bara fantastiskt. Och så är det verkligen. Det är, att vara där borta och spela ungefär som var rockstjärna. Det är mycket som händer och en väldigt attraktiv och bra liga. Samtidigt som det är ett fantastiskt land att bo i. Liksom. Så. Mm. Hur är nivån då? Nej, men nivån är bra. Det är väldigt kvalitativ fotboll, det är högt tempo, teknisk style, så en bra liga, och det ser vi också i VM, liksom Japan, de brukar komma ganska långt och Japan, de producerar mycket spelare till Europa också, kvaliteten är hög, det är den. Vad är din uppfattning varför Japan känns som att de är på rätt väg när de kommer till fotbollen i allmänhet? Alltså det är svårt att säga exakt och peka finger, men de har... Alltså strukturen, organisationen och det alla drar åt samma håll liksom. De tränar stenhårt. Det finns ju mycket folk att välja bland också, bra akademi. Så det är en bra fotbollskultur helt enkelt. Stora lag. Mm. Dra åt samma håll, det är någonting som Sverige kanske får lära sig. Men just i Japan kände att du kunde utnyttja din extremitet som lång där på annat sätt än du kunde göra i Kroatien och i Norge så att säga. Var det liksom en fördel för dig i Japan? Eller är det de stora mittbackarna också? Eller bara en fördel? Precis. Alltså japanerna, de är inte som mig 1,99, utan han brukar vara lite lägre. Om man säger att det är en stor japan så är han liksom 1,84-1,85. Så det är lite skillnad. Men sen fanns det också mycket utländska försvarare som man stötte på, så det var inte bara japaner. Så man hade bra kamper där också. Mm. När du slog igenom i Helsingborg så kände jag när jag såg att det här är en spelare som verkligen kan gå långt, givetvis dina förutsättningar, väldigt stor och stark anfallare, bra på det mesta, och du har ju fått ut väldigt mycket ur din karriär, du har spelat i många olika klubbar, men när du ser tillbaka på det, hur känner du själv? Känner du att du har maximerat den, eller känner du att fan, jag hade kunnat spela i ännu större klubbar och spela ännu bättre fotboll?
Nej, definitivt inte maximera den. Liksom maximera den hade varit att dra till Europa och komma till landslag och det, vilket jag känner att det hade varit, absolut varit kapabelt att göra. Men alla resor ser olika ut och jag är jättenöjd med min resa som jag gjorde och den är inte slut än. Förhoppningsvis har jag många år kvar och ja. Mm. Hur ser utsikten ut för en återkomst till Allsvenskan? Nej, som i min ålder, 32, ska bli 33, man är öppen för allting. Liksom. Mm. Om det skulle komma något svenskt så är det någonting man alltid tar ställning till. Man har familj idag och bor och spelar i Sverige, då är det alltid attraktivt. Liksom. Mm. Jag håller på AIK, jag minns en match mellan AIK och Helsingborg på Friends. Jag själv spelar fotboll, eller har nyligen lagt av, då. Inte på någon hög nivå, men jag är också väldigt lång, jag är över 2 meter. Och då minns jag ett mål där det var ett inlägg till dig och du var på bortre stolpen och nickar in den. Och då tänkte jag, fan, det där såg jävligt enkelt ut. Det är på bortre stolpen bara ska vara. För där så liksom kommer en liten lyra och då kan man kliva upp enkelt, tajma. Så var några matcher efteråt i Division 5 när jag tänkte, precis, nu ska jag tänka som Simovic här och vara på bortre stolpen. Kommer du ihåg det målet? Ja, nu när du nämner det kommer jag ihåg det faktiskt. Det var några AIK-spelare som föll som käglar där. Exakt. Nej, det kommer jag ihåg, det kommer jag ihåg. Exakt. Ja, men det kan du ta med dig. Du har inspirerat spelare som du kanske inte visste att du har inspirerat. Nej, det är bra, det är bra. Men du, dina stats på Football Manager då? Vi kan väl titta på dem. Jag tror att vi har dem. Vad säger du själv om du tänker på dig som spelare? Vad skulle du sätta högst på? Vilken attribut som spelare? Nej, men det skulle väl vara fysiken, avslut, teknik, möjligtvis. Sen har jag inte så bra koll på hur de ställsen ser ut idag på Football Manager. Så, men, Nej, vi ser att det är 18 i spänst. Stämmer det? Nej, det kan jag väl inte riktigt hålla med om. Nej, okej. Men 15 huvudspel i alla fall? Okej. Alltså, vad är max nu? Vad snackar du? Max är ju 20, alltså, så att 18 är ju högt. Ja, okej. Okay. Ja, okay. Nu tänkte jag lite fel. Ja, men då ser det ganska bra ut. Ja, okay. Ja, du tänkte att max var 100. Jag tänkte en 100 grad i skala, så jag tänkte, vad är det som har gått fel nu? Så då är spänst bra, alltså? Ja, det får man väl lov att säga. Ja, jag trodde att du menade så riktigt så bra spänst har jag inte. Exakt. Även styrka och balans ligger på 17 där. Det är bra. Ja. Ja, men det är också okej, okay, absolut. Ja, finessen ligger på en 8 av 20. Vad tänker du kring det? Nej, men det är väl någon felbedömning som har skett, helt enkelt. Måste det väl vara. Smidighet 6. Vilket drag som fotbollsspelare känner du är mest underskattat med dig som spelare? Nej, men kanske då finessen, liksom, att man kan kombinera och skapa grejer i tekniskt trångt läge till exempel, så det är väl en grej, absolut. Ja, jag fattar. Ja, men här ser man i alla fall Robins stats på Football Manager 24. Men du, Robin, vidare i din karriär då. Du är 32 år gammal och just nu spelar du i Kroatien. Vad ser du framför dig kommande åren? Nej, men som fotbollsspelare är det svårt att planera exakt vad, liksom, utan man tar ett fönster i taget, kan man väl säga, i princip. Och nu är jag här i Kroatien, en bra liga, många bra matcher man får och visar upp sig på en bra scen. Så sen framöver vet man aldrig vad som händer, men jag är redo för allting, helt enkelt. Har du kontrakt till sommaren? Yes, precis. Ja. Mm. Vill du avsluta din karriär i Sverige? Jag har aldrig tänkt så långt faktiskt. Jag har varit ute och spelat nu i 6 år och jag och familjen trivs bra ute. Trivs väldigt bra i Asien och att få återvända dit hade såklart också varit trevligt, men var man ska avsluta och när och så, det är inga planer på det faktiskt. Men jag tittar upp tabellen här och då ser jag att ni ligger sist med 3 poäng efter 15 omgångar. Ni har 11 poäng till nästjumbon. Är ni klart sämst i ligan i år, eller vad har varit problematiskt med det? Ja, absolut, det är väl ingen snack om saken. Jag har inte varit med på hela resan, jag har bara varit här ungefär 1,5 månad, spelat 4 matcher, så jag är ganska färsk in i det. Vi är redan inne på vår tredje tränare, 2 stycken har fått sparken, en gammal legend som också var innan Prochinetski. Jag fick sparken igen efter 7 matcher, sen tränar nu också, fick sparken efter vår 0-4 förlust hemma senast. Så nu är det tredje tränaren som är här och
Det är lite turbulent såklart. Det är lite en annan miljö, lite tuffare klimat när det är så här. Så. Men det härdar en och det är bara att uppleva. Ja, hur är det att komma in i det? Nej, men det är... Som vi sa, det är ganska mycket huvud ner. Det är inte positivaste stämningen, men det är bara piska upp stämningen och tro på det. Liksom. Sen har vi väldigt många poäng upp att spela om, med många matcher kvar. Så vi får vara hoppfulla och köra. Liksom. Men i framtiden då, du kommer säkert hålla på i många år till då, men jag tänker att din gamla klubb Helsingborg kan ju behöva en spelare som gör lite kassa där framme. Är det en klubb som du skulle kunna tänka dig att återvända till? Alltså, jag har aldrig tänkt i de banorna liksom återvända till gamla klubbar och så, men nej. Man vet aldrig i fotboll liksom vad som händer. Nej. Vad är det bästa med att leva i Kroatien om du tänker, om du bortser från fotbollen, alltså vilken del av livet känns bäst när du tänker på ditt liv just nu? Nej, men det är väl just det här som jag sa tidigare, när man är i Kroatien och får uppleva och bo här liksom, och med sitt folk och äta maten, och Zagreb är ju klubben i, så det är en väldigt trevlig stad att bo i också, så jag njuter med familjen, absolut. Ja, men stort tack Robin, och lycka till, hoppas att det vänder på den här negativa trenden då med laget. Yes, tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Alltid gillat Robin Simovic som spelare. Jag har alltid tänkt att han ska jag vill ha honom i Bayern, har jag känt ofta. Ja, och som sagt, när jag såg det där målet, kände jag, det var stor stark anfall. Det ser, när bollen bara kommer in där. Enkelt, inga konstigheter. Ja, jag minns också som han har ju, alltså, ja, det är ju lätt att säga, men han är ju lång som Zlatan, men han hade ju något, alltså, han är ju också en teknisk uppspelspunkt. Ja, verkligen. Och han gjorde ju de här alltså nu senaste vändan i Varberg. Ja. Det var väl säsongen efter Selmani, va, som gjorde ju massor. Ja. Men Simons gjorde ju sina mål. Ja, och var så himla jobbig för motståndarna. Mm. Men jag ska också säga stort tack till Football Manager 24 och Sega. Vi ska alldeles strax ta in ett gäng gäster i studion, men innan dess så ska vi ta och bara påminna oss själva om att det är spelstopp ikväll 17.59 för Europatipset då. Det är myggfritt i studion idag, han var här igår, myggan alltså, och gav oss en skiss då för Europatipset. Jackpot 4 miljoner kronor, och den kupongen ser ut så här, och då har han spikat Sverige som match nummer 1. Ja, men här vet, det känns ju 100% att vi kommer vinna den här matchen. Då går de upp, Janne. Ja. Det tror jag. Och kanske spela lite så här med axlarna nere. Det finns inte någonting egentligen. Så det är väl bara för Janne som de ska spela. För att ge honom en avslut på säsongen. På sin session som förbundskapten. Eller vad tänker du? Ja, eller för sig själv också. Jo, ja, det är klart att det finns väl mycket att hämta där också. Men... Det brukar ju vara lite hämt potatis. Men just det här med när det är Europatips för landslag. Det brukar vara ganska enkelt att hitta hem rätt i matcherna, tycker jag. När man ska tippa. Ja. Men rolig kupong i sin helhet. Roliga matcher, Sydamerika och många fina matcher där. Verkligen. Ja, absolut. Här får man verkligen liksom sätta sig in i landslagsfotbollen för att kunna göra ett gediget jobb med den här kupongen. Myggan har i match med 12 Argentina Uruguay 1-2. Där tänker man ju spontant att Argentina är favorit givetvis, men att man kanske inte behöver ha med tvåan, men han har väl någon vettig förklaring till att Uruguay kan gå och vinna den här matchen. Argentina under Scaloni har ju varit exceptionellt starka. Jag har inte sett Brasilien en enda gång med den här tränaren som är så pass omhuldad, med det kommer att heta just nu, men ni vet, relationstränaren. Denis. Ja, så jag skulle gärna vilja se Colombia-Brasilien. Det känns som en rolig match generellt bara. Ja, precis. Ja, men jag tänker bara innan vi stänger ner här. Alltså, Europatipset. Azerbaijan, Sverige. Tror du att det blir, så som Vidra och Niklas sa, att det blir enkla 3 poäng? Eller? Ja, det tänker jag. Du? Det tror jag. Ja. Känslan är ju att, för jag gick igenom målskyttarna också inför vilka som har gjort flest mål i kvalet för Sveriges del. Mm. Och då är det Jesper Karlsson faktiskt på 3. Mm. Och sen är det Viktor Gyökeres på 3 och med hans mål mot Belgien då. För att jag tror att det målet liksom räknas. Ja. Så det är ju de två, för det känns ju inte som att Sverige har, man går igenom matcherna, de har inte gjort så överdrivet mycket mål. Men det är faktiskt Gyökeres och Jesper Karlsson, trots att de inte har spelat så mycket, som är de bästa målskyttarna. Så Gyökeres vill väl vara den som gör flest mål också givetvis för landslaget under
under den här samlingen. Jag säger att Viktor Claesson gör 2 mål idag. Det känns som en Claesson-match. Ja. som mot Estland när alla nickar in den. Ja. Då är det klart att Claesson är där och stänker in en kassa. Så är det i alla fall. Det är så att Europatipset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB och åldersgränsen är 18 år. Och om man har problem med spel, då finns stödlinjen.se. Vi tar en kort paus och när vi är tillbaka, då ska vi då ta in 3 personer som ligger bakom Instagram-kontot Politikermat. Mm. Och så ska vi också prata med Kevin Walker. Okej, kul. Så är det, vi är alldeles strax tillbaka. Kära publik, idag så vill vi hylla lagets största stjärna genom alla tider, som under sin tid i klubbens historia bidragit med fler mål än någon annan. Det är en stor ära för mig att få visa vår uppskattning och föreviga detta ögonblick. Klubbens största stjärna som burit fram laget från läktaren år efter år. For those on the sidelines, football is the relentless pursuit of progress. It's about developing a vision that can be built upon year after year. That's why searching for the next wonder kid never stops. Perfecting your tactics never stops. Finding your winning edge never stops. Progress never stops. Då sa de till mig på bänken att när slutsignalen går, då måste vi springa rakt över plan så fort som möjligt. Det kommer hända saker. Udinese 2, Atalanta 2. Ja, men vilken jävla supermatch, jag måste säga. Allvarligt. De där var egenskaper som är unika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Jag tycker det är provocerande faktiskt med PSG. Där du måste få träff och det får inte jag. Jag är fast besluten om att vända den här trenden. Frågor. Det kan inte vara så provokativt. Ingen vet någonting, ingen förstår någonting. Exakt. Planen sitter ju inte ihop. Nej. Jag köpte den här mattan på Bauhaus. Det är inte vad jag vill att AIK ska vara i kommunikationen utåt. Ja, varmt välkomna tillbaka till fotbollsmorgon. Fabbe kommer in här, Niklas Niemi är på vift, men han kommer väl alldeles strax. Och nu ska vi presentera 3 nya personer i studion då. För nu kommer gänget bakom det, än så länge ganska smala Instagram-kontot då, Politikermat in i studion. Ett konto som har fått mycket utrymme i svensk media, GP, Svenska Dagbladet, Sveriges Radio, Dagens ETC, TV4s Nyhetsmorgon. Det går nog att lägga till fler mediekanaler som har valt att uppmärksamma kontot. Och då frågar vi Politikermats PR-ansvariga Laura Ingmarsson. Hur har ni gjort för att få till det här mediebålet då? Ja, men all cred tillskriver vi nog medias bristande omdömesförmåga samt prioritering. Okay. Ja. Det är väl det primärt. Sen så är det ju vår mat ganska estetiskt tilltalande, så man förstår ju att folk är sugna. Ja, precis. Vi ska börja med att presentera alla ordentligt, tänker jag. Laura Ingmarsson, sen har vi Klara Lisa Lundström, yes. Och sen har vi Klara, får du säga det, Poppeno. Tor. Ja, varmt välkomna hit. Tack så mycket. Och nu är Niklas med också. Då får, vem vill bara berätta om bakgrunden till det här Instagram-kontot? Nej, men det var jag som startade för att jag är ganska dålig på att laga mat och behövde ha en morot, alltså börja laga middag, för jag åt ingenting innan jag började med det här. Så tänkte jag, jag gillar ju politik, därför kan vi kombinera det värsta jag vet med det bästa jag vet, politik och matlagning. Okay. Och sen så har vi bara gjort det här i typ snart ett år. Vi firade vårt 100:e inlägg igår. Okay. Men, det här och vi firade stort, kan jag säga. Ja, firade med tårta. Okej. Okay. Måste ringa om tårtingstårta i Klaras ansikte. Ja. Men är det fortfarande kul då? Hur känns det liksom, hur länge kommer ni köra på? Men det är lite svårt att komma på andra saker. Nu är det som att börja dela vardagen. Alltså, ifall recepten tar slut kommer jag börja återanvända dem. Så, Och recepten tar väl inte slut? Nej, de gör verkligen inte det. Det finns så många kommunpolitiker där runt i Sverige. Ja, det gör det verkligen. Det gör det verkligen. Ja. Men hur känns det att vara en del av ett fotbollsprogram då?
Underbart. Ja, vi har på oss våra tröjor från S-kvinnor 2006. Det här är kanske första gången vi har på oss en fotbollströja, jag och KL i alla fall. Okej. Klara är ju ett större fotbolls... Not my first varit, rodeo. Det här måste alltså ha varit nu VM i Tyskland 06, när det var debatt kring just det här, de här frågorna ni har på tröjorna. Exakt, vi hittade dem i S-kvinnors webbshop som hade legat där och liksom dammat sedan 2006. Men det var bara mejlat som, fanns kan vi få internet det? Ens då? Och för alla som lyssnar på den då, så står det football yes prostitution no på tröjorna. Men alltså, köpte ni dem då? 40 kronor. Ah, okay. Man var så hela tvungen. Okej, men relationen till fotboll för er är lite olika, tolkar det som. Jag och Laura har väl aldrig sett en riktig fotbollsmatch, tror jag. Men Clara, du har ju genuint fotbollsintresse. Tack, för tack, tack. Stämmer. Hur ser det ut då? Jag hejar på Hammarby IF. Det är du med? Mm. Ja. Du vet hur det är. Ja. Vi hade en liten diskussion om det där, för vi skulle bestämma vilket lag vi hejade på. Vi tänkte att det var bättre att göra kollektivt som en grupp. Mm. Då argumenterade du då för Hammarby. Yep. Men vi bestämde oss för att enas, göra en kompromiss. Mm-hmm. Och heja på Ulf Kristerssons dotters universitetslag. Okay. Så vi håller stenhårt på L-I-U-A-I-F. Yeah. Jag vet inte vad man säger. Dåligt namn på läktarna att sjunga. Svår ramsat kan man säga. Bör föras i protokollet att även hon hejar på Bayern. Ja, hon gör det. Ja, men exakt. För det snackade han om. Ja, men han grattade till SM-guldet. Ja, så var det, precis. Mm. Okay. Men det viktigaste är att det går bra för Linköpings universitets damfotbollslag. Ja. Men hur går det här till då? Ni kontaktar politiker och så frågar ni er rätt och slätt då. Ge oss er bästa maträtt, eller hur funkar det? Ja, förut började vi dricka lite grann för att höra av oss. Vi vågar höra av oss. Men nu gör vi det utan att behöva ha en droppe alkohol i kroppen. Så det funkar jättebra. Ja. Så att vi går in på Instagram DM och skriver hej. Är det oftast där som är kommunikationsvägen? Ja, precis. Och kanske ett trevligt mejl. Ibland är det pressisar som hörs av sig direkt till oss. Det uppskattar vi. Ibland jagar vi bara politiker när vi ser dem på stan också. Ja, det har han. Ja. Han är ingen politiker, men han är en kommentator av politik, är ju Marcus Oskarsson. Ja. Han har ju en bedrövlig matföring så att säga i livet. Ja. Ja, alltså på ett sätt som är helt sinnessjukt. Jag såg någon klipp eller någon bild på honom för några år sedan. Han låg i gräset på Öland och kollade på någon typ Gyllene Tider konsert. Ja, något sånt där. Och då hade han med sin picknick. Då hade han ett knäckebröd utan smör. Vindruvor och paprika på den. Inte det sinnessjukt. Det låter godare än alltså 50% av det vi äter. Det är en galen människa, tycker jag. Knäckebröd med vindruvor och paprika. Ja. Utan smör. Ja. Ja, det låter väldigt märkligt. Han är inte en märklig man. Ja, det är han absolut. Vad är det äckligaste ni ätit då? Vilket är det värsta receptet? Karin Vangårds bönsmoothie. Ni är familjära med Stockholms finansborgarråd Karin Vangård. Okej. Okay. Hon är ju socialdemokrat och hon är även vegan och har en av Sveriges sämsta smaklökar. Men misstänker ni inte då att de driver med er? Det här var publicerat långt innan. Ja, det är Sossarnas egna tidning som har frågat henne om ett recept. Ah, okay. Och hon har gett de här. Men bönsmoothies på ord som inte behövs vara ihop. Nej. Vill du gissa några av ingredienserna? Ja. Jag tror att det är böna. Ja, jo. Så jag tror att det är vatten. Mjölk? Nej, det är vegan. Kanske som heter kokosvatten. Selleri? Nej. Spenat? Ja. Ingefära? Det kanske är liksom citron. 30 ingredienser, så vi kan fortsätta här hela morgonen. Vi kan fortsätta. Vitlök, gurkmeja. Ja. Precis. Det är kombinationen med banan, vitlök, bönor. Banan som skapar en ganska otäck konsistens och smak som också stannar med en resten av dagen. Men banan och bönor, de har lite samma känsla av sig i malen form så att säga. Har de det? Ja, men alltså. Ja. Man känner igen det liksom. Man har varit där tidigare. Ja. Klassisk rövspya. Ja. Men tror ni att de som skriver till er numera när det ändå är etablerat det här kontot kanske väl, alltså är de helt ärliga då med sina maträtter? Jag tänker dels så kan man ju, om man väljer rätt så vet man hur man framstår, att man kanske vill vara lite folklig och välja något som är lite mer down to earth på något sätt, eller så vill man välja någonting som gör att man, jag kan minsann laga mat. SSU har försökt att pitcha Magdalena Andersson ett tag, och det litar inte jag på. Det är något väldigt, väldigt folkligt. Då har vi sagt nej. Det är väl ett
ägg. Punkt. Ja, det vägrar vi. Men håller ni liksom uttryck, följer ni alla politiker liksom på Instagram för att hålla uttryck på de lagar i vardagen för att sen kunna se liksom? Ja, det är så det funkar mycket. Det gör vi för privat bruk också. Ja. Ja, men det är ju kul att följa sånt där. Matgrupper generellt är kul att följa på Facebook och så här också. Ja. Det är mycket skit som görs. Jag kan varmt rekommendera Vi som löper egen ost. Ja, fy fan. Mm. Ja, men bilderna som ni tar också, de är ju ganska så här, jag gillar att de känns väldigt spartanska. Mm, autentiska. De, ja, de, statliga. Ja, precis. Ja. Statlig utsättning. Är det en del av det, att de ska vara enkelt fotade på något sätt? Eller ska, ja, är det... Jag har inga lampor i mitt hem, det är nog mest det. Nej, okay. Att det ser ut som att det är liksom fotat i en fängelsecell. Men vi serverar ju också så... som politikerna serverar det. Nu ser vi ju där bilden på S-kvinnors äggmus. till vänster. Många ord som inte behövs. Den är lite mer, den har en vinkel till och med, så det är väl ett litet undantag. Ja, men det behövde man för att få med öronen och allt. Mm. Då skriver till mig att vi kan prata lite närmare mycket. Vad har vi den som är i, där med bärsen där? Vem är det? Det är Ida Karkiainens laxpasta. Nej, lax. Från Kukolaforsen. Precis. Ett klassiskt tornedalskt recept. Ja. Den där... Vad är den mitten där uppe? Soppan. Ja, den var inne. Den tyckte jag ändå såg ganska god ut. Ja, det är Hillevi Engströms kräftsoppa. Den var ganska god. Det är klart, det låter gott. Men ni har ju med er då Fredrik Reinfeldts korvgryta och Thomas Bodströms korvgryta. Perfekt så här på morgonen. Då tänker vi, jag vet inte om jo, men det har vi. Ja, det har det. Reinfeldt, gissa liksom vilken, det är ju speciellt där. Jag tror att det där absolut är Bodströms. Ja, ni ska få smaka och gissa. Men ta också en stor tugga nu. Många bara tar liksom en liten bit. Ja, men jag ska inte ta en liten. Jag tror att ni är modigare. Ja, men då ska vi göra det. Det ser jättegott ut. Jag tycker att den där ser mer aptitlig ut än den. Det smakar exakt som jag trodde. Niklas är ju gammal kock och har en matpodd också som heter Receptack. Så att vi har ju en som kan mat här. Den smakar ganska lik min stroganoff. Ja, det är någon typ av... Det här är inte kul alltså. Nej. Nej. Hur är era... Du hade ingen rolig relation till matlagning. Hur är era matlagningskunskaper? Få. De har inte blivit bättre heller. Nej. Nej. Men då, har ni lärt er någonting då när ni har... Alltså, jag har lärt mig jättemycket, men jag kunde ju ingenting från början heller. Så det är ju ganska lite... Det var ju god. Okej, okay, börjar på scratch. Så bara... Du hade ju exakt. Det mycket saker att utesluta har man ju lärt sig. Exempelvis vitlök i smoothie då. Niklas, vad är det som är fel på... Jag berätta. Den bortre. Ja, men den bort, det är alltså det smakar bara grädde och korv. Alltså den har liksom, ingenting mer riktigt. Den hade inte så mycket tycker jag. Den här hade mycket mer liksom, det fanns ändå smaker som var olika här som ändå hjälpte varandra lite. Alltså det går såklart att gå och äta. Det är så jag menar. Den här var ju alltså jag skulle det häva i dig. Jag skulle kunna äta hela rätten om den där, ja. Vad bra, för så en matlåda i Kina. Så kan jag ta till lunch. Nej, men det blir bara... Efter andra och två tog jag nu. Mm. Och redan där känner jag så. Nej, det var för mycket. Mm. Ja, det är ju verkligen... Men det är grädde i den där. Det är inte, grädde. Jag gillar inte grädde i matlagning generellt. Okay. Så här i grytor. Men får ni ska ju få gissa här då. Vad tänker ni? Nej, men där är en i Reinfeldt och en i Bodström. Ja, det där är Reinfeldt och det där är Bodström. Går ni på smak eller är det bara känsla? Ja, person, bygger person. Ja. Alltså, så här, Bodström, han gillar liksom ändå ett liv i flärd, så jag måste göra på det han gillar, tänker på figurer på annat sätt. Han tänker på liksom, det är liksom ingen grädde i den här. Nej, konstig body-shamande kommentar av Reinfeldt. Ja, men det får han ta. Men vi kan ju säga... Om Bodström då, att när ni trakasserade honom på bokmässan i år, ja, precis. Så gav han det här receptet. Han sa att han äter inte med någon kolhydrat, han äter det med sallad nu för tiden. Tänker på vikten. Jaha. Det var väl en analys god som någon av er. Men har vi sagt vilket som är? Nej. Ska vi avslöja? Ja.
Det är tvärtom. Det här är Reinfeldts och det här är Bodströms. Mm. Aha, synd. Ser inte det här väldigt mycket liksom 2006 nya Moderaterna ut? jag tycker att båda två ser jävligt sossiga ut. Här har vi. Och då ser vi Gustav som har kommenterat också, Fredriksson, att den har jag verkligen vuxit upp på. Jag älskar den lagen fortfarande. Jag ska laga den till mina barn. Mer, jag är nog mer att den var godare, men den var god också. Mm. Ja. Inte en helt oberoende källa där, Gustav, nej. Men... Han har sagt flera gånger att han älskar den. Alltså, sånt där hittar vi igen, liksom, det som man växt upp på. Vi har väl Reinfeldts recept också, kanske? Jo då. Eller, ja, precis. För den som vill... Tar du grädde och korv? Det är Reinfeldt. Ja, men jag såg där, jag noterade att det stod först ut, så då var det där första rätten som ni hade på ert konto. Precis, så jag tror de är klassiska politiska recepten också. Så ni gick ju hårt med Reinfeldt, liksom. Exakt, vilken som bara blir sämre. Det här är ett av mina favoriter. Vilken har blivit liksom mest likad, om man säger så? Alltså, det är två stycken. Äggmusen toppade. Mm. Det är ju bara ägg med rädisa och russin. Fan är det då? Från Socialdemokraternas kvinnoförening. Okay. Sen så har vi ett likes-rekord, men det var för att vi bad om likes. Det var Filippa Reinfeldts cesarsallad. Men då sa vi att om vi fick över 200 likes så skulle vi donera 200 spänn till Aleris. Ja, så det gick tyvärr inte då. Nej, nej, för det... Det får man inte. Nej. Nej, men äggmusen, den är ju spänd på i form av att det känns ju bara som att det är någon typ av ett ägg. Ja, men det är inget, nej, men inte ens, det är mer än så. Det är ju konstigt på alla sätt. Att det är så här, russin och ägg har ingen ätit någonsin. Nej. Och vad är historien bakom den? Varför har de den? Man vet. S-kvinnor alltså. Ja, men de äter ju inte den såklart. Jo, en tugga tror jag. Jag åt en tugga. Men ja. Ja. Okay. Får vi upp Reinfeldts recept kanske på tv? Det vore kul att bara se hur han har byggt upp sin rätta och som är den första. Här har vi den. Mm. Vi har att man fräser purjolök i olja tills den blir mjuk, tillsätter korv och potatis, fräser ytterligare några minuter, häller i vita bönor och de krossade tomaterna, låter sjuda i cirka 15 minuter och sen smakar man av med salt och peppar. Typiska politikermatkryddor. Mm. Ja, de håller sig till det. Vi kanske kunde trycka i lite vitlök i den där tillsammans med purjolöken. Mm. Och sen så kanske man skulle kunna till och med ta i lite vitt vin och koka ner det och sen fylla på med resten. Och sen grädde. Nej, ingen grädde. Har ni koll på Niemis podd? Nej, de sa precis. Så. Men, sen har vi ju Thomas Boströms recept också på den här stroganoffen då. Portioner ris. Ja. Och ja, det ska vara chorizo och falukorv. Ja, men det mm. Så det brukar jag också jobba. Okej, okay. Och sen har vi lite soja. Också. Mm. En liten detalj, noterar jag. Tabasco. Ja. Stort för oss i kryddväg. Ja. Ja. Vi kanske snålade med den, jag vet inte. Om det smakar så mycket grädde att vi borde ha lite mer tabasco. Eller vad tror du hade kunnat göra en bättre? Jag vet inte. Men matlagningsgrädde generellt är ju en svår sak att ha i saker. Den är ingen, det är ingen bra... Ha i så fall riktig grädde skulle jag säga till Boström. Ja. Mm. Säg det till Axel också. Det kan vi göra. Okej, okay, men jag tror så här nu att vi ska köra ett litet quiz. Mm. Och det är politiker och fotbollsspelarquiz. Ni känner igen i stort sett alla politiker som har haft mandat i någon fullmäktige eller något parlament i någon EUs gränser numera. Men har ni koll på fotbollsspelare? Det ska vi ju testa då. Och vi ska låta er fem, även Niklas och Babbe, delta i det här kombinerade politiker- och fotbollsspelarquizet. Och ni tävlar i lag... Så att Fabbe och Niklas. Mm. Vi ska se. Då står det så här. Först den som ropar ut rätt namn vinner en poäng. Smaka lite mer här. Så vi tar väl och skickar upp den första. Jag har ju fast här så jag får inte. Vad man är? Ja, den är kombinerad. Nej, det är han som här är en person som vi ska säga vad personen heter. Men det vet vi. Ska vi bara skrika då? Ja. Är det där Källström? Nej. Vi vet ju det. Nej, men det är ju han som är ihop med influencer. Ja. Victor Nilsson Lindelöf. Ja! Det är det. Men alltså en så kallad gargasnipe. Ja, eller hur? Det var hans unga dagar. Ja, det här är exakt. Han är ju 15 år kanske, max. Ja, det är det. Och det är ju... Sen har vi en annan bild på den här personen. Julia Kronlid. Åh, snyggt. Mm. Det där hade jag aldrig tagit. Det är det. Sverigedemokraternas riksdagsledamot och andre vice talman i riksdagen. Hennes vanliga outfit. Mm. Ja, precis. Pyjamas. Ja, men då vi ska hugga bara. Tack. Ja, nu är det 2-0. Politiker med. Ja, gänget leder ju med 2-0. Nej, men då får vi åka nu. Ja, det är nästa bild.
Robin Olsson. Ja, ett. Där var ni snabbare, men jag hörde att det kom ett snabbt svar därifrån också. Tack. Då har vi nästa bild. Och vem är då det här? Johan Forssell. Oh. Det är Johan Forssell. Oj, vilken queerbaiting-bild. Wow. Street från Grindr. Moderat riksdagsledamot är Johan Forssell. Nej, han är minister. Mm. Ja, okej, det var informationen som jag fick här. Så är det. Sen går vi vidare till nästa bild. Och nu står det 3. Det är Nathalie Björn. Nej, oh, fan, det är det. Jag visste. 4! Vi pluggade igår. Men det här kunde du från första början. Nej, jag sa att det var Frida Dina Rolfö. För jag sa det på alla tjejer. Ja, nära. Jag tror jag gillade det först. Men det var... Har vi nästa? Albin Ekdahl. Det är mycket riktigt Albin Ekdahl. Viktiga poäng på kontot. Vi har några bilder kvar. Vem är då det här? Lena Hallengren. Lena Hallengren är det. Och nästa bild. Annika Strandhäll. Ni är snabba. Ja. Ordförande för S-kvinnor som har t-shirtarna. Just det. Jag känner att det börjar komma in i det här. Ja, men det är bara den här reaktionsförmågan. Ja, men man är... Nu har jag tappat räkningen, men det leder ju överlägset i alla fall. Här är nästa. Det är Hanna Bennison, tror jag. Bennison. Det är Hanna Bennison, mycket riktigt. Och den sista bilden. Vem är då det här? Martin Melin. Snyggt! Där har vi det. Fotbollsspelare och politiker. Älskar kombinerat. Och jag hade ändå... Det känns som att det var framförallt du då, som fick dra fotbolls... Det är ett lagarbete. Absolut. Men vi har också hämtat våra egna spadar och grävt fram Malmö FFs guldmeny. De vann ju SM-guld och då skulle de äta en härlig middag tillsammans och fira sitt SM-guld. Och den menyn ska vi också skicka upp här på tvn. Vad tror ni? Eller vad? Har vi lärt oss? Ja, så här ser det ut då. Ja. Och jämtländsk fjällko med Café de Paris och bearnaise sås då. Och pommes frites, haricots och tomater till varmrätt. Desserten är en Iton Mess och sen vin till Chateau de Michel. Komponerat av Andreas Haugård. Så ser det ut. Det är väldigt gott. Ja. Eventuellt lite godare än Reinfeldts korvgryta. Det låter väldigt enkelt och bra. Alla gillar det. Ja. Men kommer ni ihåg Andreas Granqvists drömmeny som han fick frågan inför EM? Kan vi just, 18 just kanske det. Var. Ja, det är... Han kunde 3-1 då. Då var det Skogen, 2-1. Fläskfilé, pommes, bea och glass med strössel. Och fel har den inte. Det går inte goda. Kanske lite chokladsås på glassen hade varit gott också. Ja, med strösslet. Jag uppskattar hans ärlighet där. Han försöker... Inte helt olikt heller. Har ni med barnmenyn från deras skolfirande? Ja, det har vi faktiskt. Det har vi. Och den även kallat Martin Olsson-menyn. Ja, precis. Då, ja, han åker ju med ketchup, va? Ja. Han tog barnmenyn. Ja. Mycket respekt. Det älskar jag. Jag stöttar honom med. Ja. Han är som en rik man som har levt i proffslivet. Ja. Chicken nuggets, pommes, ketchup. Ibland ska man inte komplicera det. Man vill inte både tjejma, men... Du ändå är igång. En hydda nu, mera. Martin? Ja. Har han det? Ja, det har han väl. Ja, kanske han har det. Den vita Malmö-tröjan är inte hans fördel. Nej, okej. Men jag tänkte... Var det Malmö som gav honom, eller han som beställde det här? Vad sa vi till om man får den? Var de festerna? Ja, så att säga. Alltså, om de beställde då den här fjällkon 8 veckor i förväg. Jag misstänker att de tog in många beställningar och liksom... Ja, men du ser det. Ni verkar ju vara... Ja, men det är klart en exklusiv sak de får där. Häng med i 7 veckor. Ja. Precis. Hur gick det för man i tabellen för 8 veckor sedan? Ja, du menar så. Ja, just det. Men de kanske ändå skulle ha, alltså, oavsett så kanske man skulle ha en middag och tacka för säsongen. Men visst, 8, de har ett självförtroende nere i Malmö, det har de. Ja. De kanske trodde på det hela vägen. Men vad tror ni om att göra ett syskonkonto med fotbollsspelarmat? Svårt för oss som hinder. Men vänta att det klarar. Ja, du får sköta det. Alltså, de äter så stora portioner. Jag tror att de äter mycket, mycket bättre än politiker. Det tror jag också. Det finns en trend inom fotbolls, alltså bland fotbollsspelare. Mm. Att inte äta gluten till exempel. Det finns en vegantrend som är väldigt stor. Jo. Så att jag tror att de...
Samtidigt tänker jag, lyssna på Andreas Granqvist meny där. Jo, men, alltså, jag menar, gamla formen av fotbollsspelare. Så att ja, ja, men precis. För jag menar, fotbollsspelare idag får ju maten serverad. För det finns ju kock på träningsanläggningen och så vidare. Men när de lagar mat hemma, då kanske de också har kock, vet jag. Men de lagar mat själva, då vet fan om de har sådana kunskaper att kunna laga. Nej. Jag tror att de prioriterar näring mer än vad våra folkvalda gör. Det tror jag också. Jag tror att vi pratar för oss alla att vi kommer ha käka en knäckebrödsmacka med paprika och vindruvor ikväll. Okay. Jag ska ta fram bilden, får ni se. Jag har en sparad. Men, de har ju också Eton Mess då som dessert. Och ni ska få göra en Eton Mess här i studion, eller hur? Mm. Och ni ska få påbörja alldeles strax. För snart ska vi också ringa upp Kevin Walker, och då ska vi prata om fotboll, men då tänker jag att vi ska liksom laga det samtidigt och försöka få allting att funka. Hur kommer det sig att det blir en Eton Mess då som ska det är på grund av att jag fattar inte om ni hade snackat med David i redaktionen att skulle koppla ihop. Nej, men det gör att vi hann inte beställa fel kunde, så det var jag tänkte om det fanns en politiker som också hade legat bakom en. Det är många politiker som har gått på Eton, som är en skola i Finland. Den känns lite Ebba Busch. Det är inte Eton grisskolan. Grishuvudskolan. Incidenterna. Är ni familjära? Med, vad heter han? David Cameron. Han är... Stoppade väl in någonting i munnen på en död gris? Ja, precis. Sig själv. Ja, sin egen. Väl? Ja. Ja, det kan ju vara det goda som man kan äta. Alltså, vaniljglas, vispa grädde och maränger. Det är den bästa, det kan vara den bästa kombinationen som finns. Mm. Ja, men det där går inte att se någonting. Vad har ni själva då, om man pratar er egen matlagning, tänker jag. Vad har ni själva för så här, paradrätter? Eller om ni själva skulle skicka in eran rätt till ert eget konto, så att säga. Jag hade nog skickat in Fredrik Reinfeldts korv. Jag tycker att den är toppen. Det är det som har blivit din. Ja, den är jättegod verkligen. Du är ju ett korvfan. Ja, i största allmänhet, ja. Verkligen, en grilla med bröd. Det är inte så mycket recept. Samtidigt är det är väl en del av kontot då, att det bara är en grillad med bröd som ligger på en tallrik. Spartanskt serverat. Gärna en kås. Ja, du har gillat sån pass spartanska. Du är inte så att du åker till Brunos liksom, nej. Korvbar och håller på. Grillad bröd. Ja, det är gott. Såklart. Vad har du någon då? Jag tror jag föredrar det asiatiska köket. Jag hade nog gjort någon liksom ramen eller föl och sånt där. Det. Ja, det var ändå... Ja. De är ju bättre på mat. Det är de inte. De är bättre på mat. Ja, men det asiatiska köket är ju överlägset, tycker jag. På alla sätt och vis. Ja. De kan umami på det. Det är godare framförallt. Ja, 100%. Nej, jag tycker det är lite dumt. Lite ganska, Varför är det dumt då? Eller? Nej, men jag tycker att jag gillar oss i väst och våra rena smaker. Okej. Vi håller isär smaker från varandra. Aha. Det gör de inte där. En potatis, en bit kött. Ja, men, alltså, ja, men precis. Men om man tänker ibland på det indiska köket till exempel. Det är liksom så här, man ska inte ha 35 kryddor i en blandning, tycker jag. Jag tycker det är dumt. Okej. Jag har aldrig sett. Då ska jag inte bjuda hem dig på middag. Nej. Men vilken politiker har lagat den godaste rätten då? Vilket recept har ni uppskattat mest? Nu måste man tänka ordentligt här. Vi har ju några som varit bra. Lorenz Tovatt, för detta ledamot för Miljöpartiet. Han har gjort en sån asiatisk bao. Som baobröd. Vegansk med tofu och massa picklade grejer. Mm. On brand, får man säga. Väldigt. Ja. Väldigt Södermalms. Märker man det? Att det finns en on brand faktor här i varenda liksom. Är det någon som... Nej, men att de försöker gå emot den lite. Alltså, Fredrik Reinfeldts korvgryta. Ja, men den är ju väldigt on brand för att han är liksom en ny moderat. Ja, precis. Den är perslingmansk. Precis, den är väldigt perslingmansk. Mm. Men att Vänsterpartiet, Miljöpartiet, de har försökt liksom, de har många olika brands att hålla på med. Att de ibland går för typ Asian fusion rätter som är det de äter på riktigt, tror jag, och ibland vill tillbaka till folkhemmet och försöker. Ja, det finns två delar där. Spagettilådan. Vilken hade du skickat in? Jag vet faktiskt inte. Har du någon som då kommer till? Nej, där går det perioder, va? Just nu då? Nej, men jag är gå vidare. Det verkar så. Jag vill ändå få ett svar. Det är lite så asiatiskt inspirerat. Okej. Någon kyckling, någon ris och någon sås.
Just det. Ja, vi måste ha receptet sen. Du sålde det. Ja, jag är jävligt sugen nu. Kyckling lite ris och lite. Ja, nu ja, men ni ska få tillaga er Eton mäss, så ska vi prata med Kevin Walker så länge. Idolvinnaren och ja, inte längre Örebro-lagkaptenen då. Han sitter här och väntar på oss. Kevin Walker, god morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon. Tack så mycket, god morgon. Du, hur mår du? Nej, men jag mår bra. Hur mår ni? Jo då, vi mår bra. Vi ska alldeles strax äta en dessert här i studion vid 8.45, så det är väldigt härligt. Och en speciell morgon i Fotbollsmorgon. Ja. Men vilken är din paradrätt? Ja, men det kanske blir en lasagne eller en köttbit med hemmaslagen B eller något. Oj. Det låter gott också. Ja. Det är fint. Det är fint det. Men Kevin, jag tänker på din din karriär nu och din sejour i Örebro. Det var så att styrelsen valde att inte förlänga några avtal med spelare, och det innebär att då, du inte blir kvar i Örebro. Berätta själv om hur du har upplevt det här beslutet. Nej, men ett slut har jag väl upplevt det som. Det var väl ett tufft år. Vi lyckades klara oss kvar när såklart ambitionen för ÖSK är att ta sig tillbaka till Allsvenskan. Så att det är en blandning mellan stolthet att vi faktiskt lyckades röja undan de här problemen som uppstod för oss i år, och att vi inte alls var lika starka som vi var på försäsongen där det såg bra ut och sådär. Så det är liksom, det känns ändå rätt gött att avsluta med att vi grejade den grejen när vi ändå blev indragna liksom. Så att det har inte varit så lätt alla omgångar, och vi är där vi är, tabellen ljuger inte liksom. Så det var skönt att vi grejade det. Landskrona hemma var ju 4-0 där, det var då vi fixade det. Så att det är otroligt skönt. Och sen ja, runt omkring, och klubben har väl tagit beslutet några veckor innan, inte kommunicerat till oss spelare utifrån olika anledningar och så vidare, men det är väl så det har fortlöpt liksom. Jag vill egentligen fråga, liksom, kom det som en blixt från klar himmel det här beslutet med att 8 spelare ska gå? Eller var det liksom någonting som man kände puttrade? Om du förstår vad jag menar. Ja, nej, men absolut så har man väl haft det lite på känn. Det är väl lite konstigt att de inte pratar med spelare som har utgående kontrakt, och det brukar ju vara så man gör liksom. Men de har väl sina anledningar och så vidare. Det går liksom inte att tänka kring hur de har tänkt och liksom, man blir bara nojig av att hålla på sådär. Så att det är klart att några av oss har väl haft det lite på känn och så, men det har ju varit en uppgift att utföra på planen, så det var ganska skönt att bara kunna fokusera på fotbollen liksom. Men det måste ju kännas lite frustration som lagkapten att inte få en motivering. Ja, det var ju motiveringen liksom. Och Christian var väl lite mer så här: don't shoot the messenger. Okay. Då får man välja att tro på det liksom. Och som sagt, det är ganska naturligt ändå efter en säsong där det har kärvat lite grann, att mycket spelare kommer bytas ut och liksom så här, Örebro behöver en ny start. De behöver se över hur de jobbar framöver, och besluten som de som sitter i styrelsen och någon som ska bestämma i klubben har att göra, det finns att göra, om vi säger så liksom. Så att sen så har jag fått fråga, vad ska de göra och sådär, men nu är inte jag kvar längre, så att då blir det bara onödigt för mig att sitta här och säga vad de ska göra framåt liksom. Utan jag önskar dem bara all lycka till och hoppas verkligen att det kan gå bättre för nästa säsongs trupp liksom, och att de kan pusha upp och komma tillbaka till Allsvenskan, för det behöver Örebro stad liksom. Men fanns någonting specifikt från den här säsongen som har gått där du kände att den här punkten måste liksom vi förändra i grunden? Det är någonting som är fel här i klubben. Var det någonting som du under det här året som har gått har tänkt på? Det är väl lätt att säga, men vinna fler fotbollsmatcher. Det är klyschigt liksom, men det finns massa saker, men jag vill inte liksom gå in på det, för att jag är inte kvar längre, och det blir mest att man bara blir så här någon som ska lämna och lite så här bitter liksom. Så jag vill inte liksom gå dit, utan skulle styrelsen eller skulle de höra av sig, ja, men absolut, och skulle jag dela med mig till dem vad jag tycker, men de har ju ändå trots allt valt att inte tro på mig framåt, så att
då jag har gjort allt jag kan medan jag var där liksom. Så att det är klart att man, när man säger så här, ja men de måste ändra mycket och så där, det är klart att man lämnar ju utrymme för, ja men vad är det då liksom, jag förstår det, men det är inte mitt bord längre, om man säger så. Ska du spela vidare? Jo, men kroppen har känts skitbra i år faktiskt. Från ett personligt perspektiv så har det varit ett bra år liksom. Mina första två år i ÖSK var kantade med lite för mycket skador, så jag har fått ordning på det. Mycket isbad, mycket infraröd bastu. Sötpotatis, broccoli, såg någon intervju med Mo Salah liksom, what do you eat Mo Salah? Sweet potato and broccoli liksom där. Ja, nu kör vi på det och lax. Så det har jag kört före varje match i år och liksom så här. Alltså det har gått bra liksom, och sen haft en bra dialog med teamet och med Christian och liksom så här, vet du vad, idag behöver jag kanske vila lite extra från, jag hoppar över 5-5 när det är 3 dagar efter matchen och sånt där. Början av året, nu på slutet av året har jag varit med på allting i princip och fått bygga upp mig själv, och ju mer matcher jag spelat så starkare har jag blivit, så att jag vill spela vidare, men jag vill också spela på så hög nivå som möjligt såklart, och vi får se vad det kan komma för erbjudanden, och någon som letar ens profil, det känns ju som det är lite åldersdiskriminering där ute nu för tiden, och alla ska satsa ungt och man förstår ju det, och man ska sälja vidare, men de unga är inte alltid de hårdast jobbande i rummet längre liksom, så att svensk fotboll har en resa att göra där, och liksom jag tror att det finns mycket att hämta i att liksom utveckla den delen av grejen där vi faktiskt får fram fler talanger genom att de förstår att det är hårt jobb som krävs. Det har man sett i klubbar när man pratar med andra i min generation också. Liksom generellt så tror alla att det ska komma på silverfat nu. Liksom. Och inte för att vi är en generation med liksom det här knickers och spela på gruset och liksom den grejen. Men man ser en tendens i att de tror att det ska bara hända att man blir såld liksom, och klubbar satsar på det mycket. Så att jag tror att det krävs en bild av det generellt. Liksom. Nu målar jag med stora penslar här. Nej, men jag delar den bilden. Mm. Ja. Men känner du, för du pratar om att du ändå är i god form fortfarande. Känner du att du är lika bra som när du var som bäst i Allsvenskan? Eller har du ändå gått neråt för dig personligen hur du upplever din egen fotboll? Men de första 2 åren känner jag väl här i Örebro att det var tufft liksom i och med skadorna, och gjorde några bra matcher och så vidare, men åker man på muskelskador som jag gjorde då, så att då är det klart det är svårt när det hackar i maskineriet liksom. Nu har jag ändå fått en hel säsong, spelat 27 matcher eller vad det är, och missat någon med sjukdom och någon med avstängning liksom, så att känns riktigt bra, och jag har kunnat vara mig själv på planen och liksom så här, man är inte som man var när man var 25. Jag känner mig smart. Jag känner mig liksom att jag gör min roll bra. Och fasta sitter där de ska. Även fast vi inte gjorde så mycket mål på fasta. Så högerfoten, den är fin liksom fortfarande. Och ska man blåsa sin egen trumpet, så tycker jag väl inte att jag blivit sämre på något sätt. Liksom, utan kolla löpdata och så vidare från matcher, så ligger jag väldigt högt. Lik siffrorna jag hade i Djurgården till exempel. Och, det är klart att man... Har man bättre spelare runt omkring sig, så blir man också själv lite bättre. Liksom. Det är klart att det funkar så. Men nej, generellt sett så får vi se vad som händer för mig framåt. Och känner mig bra. Liksom. Är du helt öppen för vad som helst? Alltså, skulle du kunna tänka dig att det är Sydkorea så att säga? Eller är du liksom bunden till liksom, området du ändå har rotat dig på? Ja, men min sambo blev lite svettig här om dagen. Och liksom, vad vill du göra? Jag sa det. Nej, jag vet vad jag har för alternativ, vet jag vad jag vill göra liksom. Det kan ju vara så att jag inte har några alternativ, och då kör jag musiken helt liksom. Men jag kommer hålla mig i form och kommer avvakta och se vad som kommer. Sydkorea, ja men absolut, ni snackar om ramen och så vidare. Jag tycker det är gott. Vi får väl se. Men jag kan hålla med dig om de klassiska smakerna också. Eller hur? Tack. Men jag är ganska bred i min mat, så att jag gillar det mesta egentligen. Men de här 27 matcherna du gjorde och kroppen känns bra. Är det liksom ett kvitto på att så här, okej, nu jag har liksom... ett bra förhandlingsläge med en ny klubb, att de kan lita på att jag är en erfaren bra spelare att värva så att säga.
Eller är det liksom en grej som, ja, som ändå kommer på köpet, de vet om sånt? Eller jag tänker, är det liksom en, för dig själv i huvudet när du ska ta en ny klubb nu med den här säsongen i, bak, i bagaget? Hjälper det dig motiveringsmässigt så att säga? Ja, men absolut. Och hade inte jag haft det här året så hade jag nog tänkt annorlunda framåt. Men nu har jag ju bevisligen hittat en modell för mig själv som funkar jävligt bra. Liksom. Och, jag tror återhämtningsfasen och sånt är någonting man behöver liksom, hitta någonting som känns bra och blir rätt för en själv personligen. Så att det är klart att det har gett självförtroende framåt. Och, det har gett mig en liksom positiv vibe inför framtiden att jag kan spela vidare, jag kan spela på hög nivå liksom så här. Vi mötte ju allsvenska lag i svenska cupen i för några månader sedan där liksom, och det kändes som att ja, absolut skulle det kunna gå för min del liksom. Det sen är man inte 20 längre och liksom hela den biten, man är ju inte dum i huvudet höll jag på att säga, men nej, men jag har mycket att erbjuda så sett kvar på planen tycker jag. Tycker jag älskar att spela fotboll, så att vi får se vad som händer. Men jag tänker, du har aldrig lirat utomlands. Du drar inte i att så här, du vill sticka nu och passa på om du får det erbjudande. Ja, nej, men det är väl alla som vill testa på den grejen. Liksom. Så jag valde bort det och gick istället när jag kunde ha lämnat. Och några gånger valde jag att gå till Djurgården liksom och stanna kvar i Djurgården då också. Och sen den här gången nu valde jag att flytta hem. Ja, flytta hem nära morsan, farsan och brorsan här i Örebro liksom. Och spela framför dem, och det kändes kul liksom. Och, så men, att, jag men, menar, det är klart att jag har valt bort det innan när jag har kunnat. Men det, man kanske tänker lite annorlunda nu liksom. Men säg så här då, om det är typ Västerås vill ändå ha en rutinerad mittfältare och någon som kan hjälpa laget och ta plats i allsvenskan, och så får du ett erbjudande från Sydkorea. Hur tänker du då om du får typ två sådana typer av bud som står mot varandra? Ja, får jag dem, då vet jag vad jag tänker. Okej. Okay. Eller hur? Man vet ju, jag kan sitta och spekulera. Jag hoppas att Ten Hag ringer mig. Och bara, du, Casemiro är krasslig här, kan du komma? Absolut. Att, jag menar, jo, man får absolut. Jag tänker ändå att det är kanske troligare att Kalle Karlsson ringer än Ten Hag. Men... ja, nej, men man vet ju, ska jag få drömma eller ska vi... Ja, det är klart du ska få drömma. Mourinho ringde för fan Hedman. Det är sant. Ja. Det är sant. Ja, nej, men jag har skämt att säga United, så jag var tvungen att lägga in det. Vet du var de har bäst... Det är klart att komma på det. Vet du vart de har jävligt bra sötpotatis? Ja, får höra. Egypten tyvärr. Okej. Okay. Inte kul att spela. Rami Shaban jobbar ju, han har ju startat en business nu. Han har ju rötter i Egypten. Han importerar ju sötpotatis i Sverige och säljer runt till olika grossister. Så snacka med Rami, så det kanske är logiskt, bra, har du en bra kran med bra sötpotatis. Boka upp med Rami sen. Ja, det var ju Mohamed Salahs recept. Ja. Eller, så nej, var det? Ja, det var det väl. Nej, det var väl Sané, var det inte? Nej, Salah. Det var Salah. Jo, Mohamed Salah där. Ja, det var det. Du ser, du har dem. Okej. Okay. Ja, men fan vad nöjt. Ser stark ut, så det verkar ju vara en bra modell. Ja, exakt. Jag ringer Rami. Kevin, stort tack för att du ville prata med oss. Tack så mycket. Tack så mycket. Ha det bra. Hej. Ciao. Ja, det var trevligt. Ja, alltid trevligt. Ni som inte hörde. Nej, han går på en diet som är sötpotatis och broccoli och lax. Okej. Okay. Hur är sötpotatisen tillagad? Nej, det sa vi inte. Ring upp! Blir det någon Ulsan Hyundai för honom? Nej, det kändes inte som att det är så mycket på bordet just nu. Han har ingenting att välja på just nu, tror jag. Okay. Nej, det lät lite oklart. Han visste inte vad han skulle göra. Ja, det var precis lämnat Örebro. Så får se var han landar härnäst. Men han kommer att spela fotboll igen, lät det så. Men jag tycker att han har gjort en bra säsong. Alltså, det känns ändå som att, som han säger själv, att han har mer att ge. Jag tycker ändå att han har varit bra. Men det är ju den senaste 27 matcher igen. Han är skadad väldigt mycket annars tidigare. Så det har ju varit kul för honom. Nu vill jag äta mat. Ja! Låt oss. Nu har ni tillagat en Eton mess här. Gud vad trevligt. Gud. Ska ni ha något? Jag tänkte att den hade mått till oss. Så delar vi det. Det här kan bli gott, tror jag. Har vi fler pelare? Herregud vad gott är det. Ja, det här är faktiskt inte vi kanske ska gå ut på det här helt enkelt, så kan vi sitta och skicka i oss. Herregud. Samtidigt.
Men uppskattar att ni kom hit. Tack. Tack för att vi kom hit. Kommer in fler skärare. Stort lycka till med kontot. Och hoppas att det växer ännu mer. Och sen så väntar vi på att ni ska starta fotbollsspelarmat också. Mm. Det är nästa steg. Bra, vi säger så. Vi är tillbaka igen med ett nytt avsnitt av Fotbollsmorgon imorgon igen 07.00. Tack för idag. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik.